Arga leken. Åh, den blir ju långvarig. Vi sitter här med våra rävsvansar. Bananer. Vad ljudna. Jag har en banan i... Ja, jag har mer naturlig rävsvans här. Ja, ja. Jag lägger ut den här på sidan. Så. Mm. För det kan klappa mig på rävsvansen här. Så. Ja, vad fint. Ja, men det är alldeles stora ögoner. Ja, det blir man faktiskt. Det hände lite här, va? Ja, gjorde du det med. Absolut. Faktiskt, ja. Det hände lite idag på förmiddagen med. Det har hunnit med det också. Häpnadsveckan nog så verkar den här veckan bli... Händelserik. Mer händelserik än förra, tror jag. Till exempel. Till exempel. Det är inte. Nej. Du, det verkar vara ett folkbildningsprojekt det här. Det blir bara mer och mer tydligt, tycker jag. Det tycker jag. Mm. Jag vet inte vad som du sa någon gång för ett tag sedan, att ju längre tiden går desto mer övertygad blir du om att du är på bollen. Och det är ja, lite grann så alltså. Det är likadant. Faktiskt. Jag kan tycka att det är rätt så påtagligt med allting som kommer. Och det blir liksom kvitto på kvitto på kvitto, exakt, på kvitto, ja, på kvitto på kvitto liksom. Det är kvitteringar nu faktiskt som kommer. Visste man inte bättre så såg du ut. Ser det ut som de följde ett givet manus? Ja, fast det kan de inte göra, för det kräver ju planering. Ja, det är ju det liksom som är så konstigt. Ja, och i slumpens härförfäste, där finns det ingen planering. Nej, precis. Det är ju det som är själva grejen här. Mm. Och idag så är det den 13 november 2023. Min yngste son... fyller år idag faktiskt. Ja, ja, han ja. Vann en tävling med internationellt deltagande i helgen faktiskt. Mm. Det. Faktiskt. Det var duktigt av den lilla bebisen som idag fyller 16 år. Ja. Grattis Alexander. Men du är fortfarande en liten rävunge. Ja, en liten rävunge. Ja, det var en rävtränare där som skvallrade hela tiden. Ja, med tävlingen, sådär, så att, ja. Men han var från Kristianstads judoklubb, tror jag. Stefan. Ja, Conny. Mm. Det är som sagt, det är ny vecka, det är måndag och det är dags för ett måndagsavsnitt. Ja, skratta bäst som skrattar sist, ja. Och skratta mest hela tiden, ja. Ja, faktiskt. Det är inte utan. Nej. Ja. Men ibland är det en viss desperation i skrattet också. Det ska jag väl inte förneka. Ja, precis. Alltså. Ja, så helvete, helvete, helvete. Ja. Ja. Inte sällan kommer ju sånt där skratt som fastnar i halsen. Det är oftast det bästa skrattet faktiskt. För då har det nått någonting. Ja, men lite så. Ja, lite så. Och som vanligt ska ni ha det absolut största av tack för... att ni utgör den förändring som vi vill se i vår omvärld. Och tack för gåvor på Swish och Patreon. Att ni fördjupar er på karlnorberg.se och att ni hakar på Telegramtjänsten just. Ja, att ni gör det ni gör. Det är underbart att se. Det är fantastiskt. Mm. Ja, ska vi börja vara lite marinjära eller ska vi vara marinjösa kanske? Jag vet inte. Vi kan bli marinerade. Ja, det kan vi bli, ja. Så vi delade en lite om det här den marina succén. Ja, ja, ja. Där, ja. Det mest avancerade för sin tid. Ja. Gick ju så där. Ja, det där är ju konstigt alltså. Ja. Ja. Det är en konstig grej. Det är... ja, hela Sverige är en konstig grej. Så kan man absolut säga, ja. Man kan säga att från den där båtens sjösättning och framåt var det definitivt konstigt. Ja, det har varit kanonknepigt efter det. Ja, faktiskt har varit det. Det får man säga. Det är en symbol på något vis. Det sjönk där på något vis. Det gick under ytan. Så är det. På något vis. Definitivt. Det tog många herrans år innan det kom upp till ytan igen. Ja, precis alltså. I sann anda av Axel Oxenstierna. Är inte det konstigt alltså? Ja, vi kommer dit. Han kommer tillbaka, han går som en röd tråd i det här.
göra. Tror du det har med Stockholmsbyråkratin att göra? Ja, jag tror inte det har med någonting annat att göra. Nej, faktiskt inte. Det är så. Jag tror det är själva kvintessansen, destillatet. Ja, det är liksom klägget som håller ihop den här skiten. Ja, lite grann alltså. Mm. Och Oxenstiernan härstammar ju då ifrån Östergötland och räknar Vikbolandet höll man till mycket på. Där. Mm. Inte så långt ifrån Norrköping. Nej, en bit ut där på, ja, då växte han upp där, ja. Mm. Jo, ja. Jordan, ja. Plantera eka. Eka, ja, det gjorde de också, ja. Mm. Och i Norrköping så hade man ju en till sån här Louis de Järv. Det var om slavhandel det där, tror jag. Mm. Det verkar också komma på tapeten. Konstigt. Jättekonstigt. Oerhört märkligt faktiskt. Ja, eller hur alltså? Det verkar man gå igen. Kan, ja, man kan ju bara konstatera att det där med slavarbete, det har ju aldrig varit djupa statens minsta intresse. Nej. Så är det. Vare sig sen vi kallar det arbetsläger eller förintelseläger under 1900-talet. Eller? Ja. Det går hela vägen. Alltså. Och ja... Jag använde ett dumt ord, jag skrev sexy. Det handlar om Reidar Svedal i kommunledningen på Norrköping. Ja, oh, han har ju varit med ett tag. Man kan ju säga att det är en gammal räv. En ja, eller gammal fixare skulle man nästan kunna säga. Gammal reseledare i botten. Se det, ja. Visst jag inte. Och har liksom wheeling dealing gubbe där han satte ljus på där, ja, Motala ström där. Det där strykjärnet, det var ett väldigt succé och sen gjorde, det var så succé så det var liksom någon form av blixtkarriär där på bara det. Okej. Okay. Så det, det jul, så, nu är det julbelysning. Ja, ah, okej. Okay. Ja. Så han gjorde karriär på julbelysning alltså. Ja, och sen så var det liksom... När är det detta? Hur länge är det? För han har ändå varit med. Ja, det måste nog vara fan 20 år sedan alltså. Ah. Ja. Och sen var det ju han då och vad heter hon? Karin Jonsson och... Just på namnen som vanligt. Och så Stjärnqvist. Stjärnqvist naturligtvis, ja, Stjärnan, ja. Ja, det, ja. Den ska vi inte glömma i det. Nej. Han har ju ett eget departement uppe i Stockholm nu för tiden. Va? Ja, just det. Det var ju konstigt också. Han kanske dyker upp i honom. Det kanske han gör. Det kan ju vara så. Det kan vara så, man vet att. Ja, Reidar han har i alla fall hoppat av lite. Men det är ju konstigt de här tiderna. Det var ju det där med Marviken och så var de här där de skulle lagra batterier och samtidigt ställa SMR-er. Mm. Och då vet man ju inte varifrån strömmen kommer riktigt sådär. Nej, det där är ett riktigt, ja. Det där är ett kluster och någonting. Så. Ja, det där det är fiffigt nästan, va? Är det inte det? Jo, fiffigt. Ja, tycker jo, det ser ut så. Ja. Och sen är det med det häsiga. Han avgår, han hoppar ju av här nu då. Mm. Och anledningen då det är för att han har skrivit till en yngre kvinnlig KD-politiker var det, va? Mm. Ja, tydligen. Och då använder han ordet sexy tydligen på något sätt. Och det får honom avgå. Mm. Och nu står det då så här dessutom att enligt Eva-Britt Sjöberg så mår denna unga kvinnliga politiken dåligt av det som har hänt. Och vår främsta uppgift nu är att skydda henne så mycket som möjligt. Ja. Jag kan bara säga att om du inte pannar att en gammal gubbe säger att du är sexig på något sätt. Du vet inte om offentliga ämbeten. Nej, kanske något mer i slutet vore bättre som en arbetsplats eller förvaringsplats eller någonting. Men... Ja... Det skulle man kunna säga. Man kan säga så här. Det där verkar hyfsat riggat. Hyfsat riggat. Hyfsat, ja. Och vi har ju lite folk så där som ja, kanske springer förbi i korridoren och snappar upp en underton eller något sånt där. Liksom. Vi har ju vi faktiskt på lite olika sådana här konstiga instanser. Alltså, som, och det går folk är ju intresserade. Ja, visst, precis. Alltså. Så är det. Nej. Ta en cigarett till. Ja, nej, men alltså det verkar ju som att det går igen i de här byråkratgångarna helt enkelt. Det verkar ångesten verkar kliva på lite. Och hopplösheten är den sprittes alltid. Ja, den gör ju det. Det är konstigt alltså. Det tror jag. Det är nog många som tycker det känns hyfsat besvärligt nu. Ja. Och det tycker vi ju synd om. Ja, faktiskt. Ja, det är ju så alltså. Mm. Det är ju inte så att de har bäddat för där de ligger nu.
Nej, omöjligt. Ja. De har inte alls att skylla själva. Nej. Absolut. Det är alla andras fel faktiskt. Mm. Hela tiden. Ja, nej, alltså, jag blir lite ledsen sådär när jag ser då. Det är så synd om dem allihopa. Mm. Ja. Det. Faktiskt. Och det som stör mig mest, då, det, jag säger inte att det inte är synd om dem, men ingen lider ju som jag. Nej, just nej. Det nej. Får man inte glömma av. Och du vet, totalt oplanerat, vi hoppar från det ena till det andra då kan man säga. Men ändå är det ju samma sak då när David Cameron gör comeback och blir utrikesminister. Jag vet inte, det känns inte han lite grann som han har kvalat någonstans för att... Rapportera. Ja, lite grann så i alla fall. Men det stod lite konstigt i den artikeln om du scrollar ner lite. För det stod att han ska bli utrikesminister. Men sist där, och du får nog fan klicka upp den. Tror du? Ja. För allra sist där så står det så här. I och med att Suella Braverman nu får sparken som inrikesminister så genomförs en större ommöblering. Han kanske blir megaminister. Who knows? För det är ju inte så att det brittiska samhället inte har en del i den här historien som ska nystas upp nu. Nej, men det tror jag nog var rätt faktiskt. Mm. Det kan ju vara så. De har varit flitigt använda av djupa staten genom tiderna. Ja, det har du alldeles rätt i. Storbritannien. Konstigt alltså. Och längre ändå, men det fanns ju vikingar där borta när det begås. Ja. Och sen kommer det ju här. Mm. Vi börjar ju direkt, det så... Vad ska man säga? Det är så intensivt nu. Ja, det där är ju... Alltså, det är en tung artikel när man precis vaknar i måndag morgon och behöver sätta i sig. Och tror liksom att man... Det här är som vanligt nu allting. Men det är det alltså inte. Nej, jag har aldrig läst en sån här artikel från Dickard. Nej. Tricky Dickard. Ja, nej, jag vet inte. Faktiskt. Och han kommer ju fram till det här. Men egentligen är det, samma där i avslutningen där. Om du rullar upp ett, för det är jag. För så här skriver han ju. Med facit i hand är det lätt att se hur politikerna åtminstone hade kunnat försöka bygga en fredligare framtid. Det nationella hemmet, inom situationstecken, hade kunnat specificeras tydligare. Britterna och fransmännen hade kunnat avstå från att stycka upp Mellanöstern och härska genom att söndra. Araberna hade kunnat acceptera 1940 års delning. I så fall hade ett självständigt Palestina med mycket större territorium än den palestinska myndigheten kontrollerar idag blivit en verklighet. Och det var en rätt, det hade de kunnat, men det gjorde de inte. Nej, men han sa inte han det, han Picot där, att Frankrike föredrog rätt upp och ner. Här ska genom sömning. Ja. Men ändå de här politikerna då, de hade kanske gjort, men de gjorde det. Nej, vad konstigt. Ja, jättekonstigt. Ja. Och så avslutar han ju så här. Och det är Dickard igen då. Men då glömmer man en gammal latinsk sentens som för svenskt vidkommande brukar förknippas med Axel Oxenstierna. Och jag tänker inte försöka uttala det. Ad nescis mi fili quantilla prudentia mundus regatur. Ja. Vet du inte, min son, med hur lite förstånd världen styrs? Ja, och det var inte politikerna som stod för förståndet ens då. Nej. Politik styrdes av ekonomi redan då. Ja, men det var kanske ja, så. Ja, det var så. Och igen, den här historielösen, man måste förstå som sagt då, att första världskriget var till för att ta bort Ottomanska riket. Ja. Och det gick ju. Och efter det då så får vi Sykes-Picot. Mm. Undrar om de kanske redan hade tänkt när de satsade på att ta bort Ottomanska att de skulle ha ett Israel. Och de kanske såg att det var en Suezkanal på gång och grejer. Och... Ja, jag tror ändå vi läser lite på den här. För att, men har man sett, tycker jag när jag vaknade då, så här, ja det har man ju numera. Så nu kan ingen längre betvivla vad som sker mitt framför våra ögon i ett globalt koordinerat folkbildningsprojekt. Jo, det kan de visst. Du tror för gott om folk. Folk kan. Men jag säger ändå inte emot. Alltså. Och efter förra söndagens krönika om antisemitism har frågan kommit upp om rötterna till dagens konfliktscenario mellan israeler och palestinier. Inte minst vilken skuld de västerländska kolonialmakterna i allmänhet och britterna i synnerhet har till att det har blivit som det blivit. Därav denna krönika.
Och det är inte varje dag man har vaknat till det, kan jag säga. Låt oss börja med första världskriget. Som så många andra av nutidens eländen kan den moderna Palestina-konflikten härröras till denna urkatastrof. Låt vara att den som så önskar kan spåra rötter ännu längre tillbaka. Den 16 maj 2016 slöts ett av nutidshistoriens mest beryktade fördrag. Det benämndes officiellt Mindre Asien-avtalet, men har gått till historien som Sykes-Picot-avtalet. Och det kan ingen som sitter och tittar på det här undgå att ha hört vid det här laget. Det vägrar jag att tro på, alltså. Ja, faktiskt. I så fall måste det vara första gången du lyssnar på det här. Ja. Om du inte har hört det. Ja. Ja, faktiskt, ja. Alltså. Och efter den brittiske diplomaten Mark Sykes och hans franske kollega François-Georges Picot. I och med detta kulminerade den uppstyckning av världen i kolonier och intressesfärer som hade eskalerat under andra hälften av 1800-talet och som medförde att engelska och franska idag är världsspråk. Syftet med 1916 års fördrag var att förebygga framtida gräl kolonialmakterna emellan genom att i förväg stycka upp Osmanska riket så att man visste vem som skulle ha vad när första världskriget var vunnet. Och det var ju en sanning med modifikation i den meningen. Det var absolut inte hela bilden. Det som var hela bilden, det började ju redan tidigare 1905 med det rysk-japanska kriget och försöket till en rysk revolution. Det tog ju ett tag innan de fick igång det då. Och Dickard, han är lite inne på det där här, ska vi se. Men han glömmer vissa detaljer. Ovanligt, ja, genom att lova land åt båda folken hade britterna sått ett farligt frö till framtida fejder. Ja, men till saken var ju att det finns ju uttryckt i skrift vad som föredrogs. Ja, vad som föredrogs. Mm. Det behöver inte, men han behöver inte vara så osäker. Ja, men han kanske har missat det. Ja, det kanske han har. Mm. Ja, resultatet av överläggningarna som också Ryssland godkände. Här kommer det ju då alltså. Ja, de här godkändes ju inte riktigt ändå, alltså. Nej, det var inte tsaren som godkände det, utan det var någon som hette Lenin. Så var det. Det var det första. Mm. Lenin gjorde egentligen bara två saker. Förutom att åka till Stockholm och få kostymer. Alltså. Mm. Och genomföra revolutionen då. Ja, det var ju det där, alltså. Han införde 1921 någonting som hette Narkomfin, alltså. Centralbankskommitté häpnadsväckande, det var konstigt. Det andra Lenin gjorde, det var att signera det här Sykes-Picot-avtalet. Mm. Men då var det ju inte Ryssland, så där svävar lite grann sådär. Mm. För då hade det ju varit revolution, då hade det blivit Sovjetunionen. Som sagt, det var inte tsaren. Nej, det var ju inte det. Dickard är Dickard. Mm. Som sagt, resultatet av överläggningarna som alltså också Ryssland godkände, som inte var Ryssland och som var Sovjetunionen, gick ut på att Storbritannien skulle få kontroll över vad som idag är södra Irak, Jordanien och vissa delar av Palestina, medan fransmännen skulle få Syrien, Libanon, norra Irak och en bra bit av sydöstra Turkiet. Armenien, Konstantinopel och sunden mellan Svarta havet och Medelhavet gick till Ryssland. Man lämnade dock också utrymme för några internationella zoner, dels i Palestina och dels vid Alexandria i nuvarande Turkiet. Problemet man hade där är att den här revolutionen man gjorde, den bestod ju inte precis av någon form av homogen politisk församling, alltså. Det var inte riktigt så det var. Nej. Och så fanns ju den där Josef där som inte verkade så lätthanterlig. Han var ju lite tjurig där. Ja. Den gamle paranoik. Ja, paranoik. Ja, precis. Ja. Avtalet låg till grund för uppstycken av Mellanöstern i brittiska och franska zoner i början av 1920-talet. Alla berörda utom de europeiska politikerna ignorerades. De sionistiska judarna hade utlovats ett nationellt hem i Palestina som tack för att de stödde Storbritannien i kriget, Balfour-deklarationen. Mm. Men det kanske var en del av en längre planering som låg
lite ovanför den här nivån som Tricky Dicky håller på och orerar kring. Det är inte svårt att säga att det skulle kunna vara så. Nej, tycker jag inte. Var det där med sionismen? Kunde före eller efter nazismen? Ja, det är ju det. Först kom alltså nationell sionism och sen kom nazism efter det. Jättekonstigt alltså. Ja, och gissa vilka det var som var de ursprungliga terroristerna när Israel skulle skapas. Mm. Ja. Och det är ju också någonting som är konstaterat så länge att utan en Hitler så inget Israel. Ja. Ja, araberna hade också utlovats självständighet som tack för att de gjorde uppror mot turkarna. Och hur var det där med framväxten av sunnisekterist extremism? Var inte det någonting som City of London pysslade med? Det var väl City of London som pysslade med allting där nere. Man kan säga utan dem så hade det varit så mycket pysslande där nere vid den tidpunkten. Nej, det verkar vara samma på båda sidorna hela tiden. Men Tricky Dicky, han verkar inte, han verkar inte vilja säga det. Men det kan man ju säga. Att han inte förstår det. Ja, man kan ju säga så här. Det var väl lagom tugger ibland också. Det får man ta ifrån. För nu är han klivit ut på så nattgammal is som ett sluttande plan. Så nu vet inte jag om det går så mycket. Nej, det är lite Cervenka-stug på han. Men Cervenka är ju ekonomin då. Han är historia. Men de har sina likheter på det sättet. Helt klart. De är ute på jävligt tunna isan. Problemet för Tricky Dickard här, det är väl att vi är snart inne på det valutafinansiella systemet om inte han kammar till sig. Då är vi inne där ändå. Då sitter han där alltså. Ja, då får han ta hjälp av Cervenka. Ja, precis. Det kan ju en vacker duo, en dynamiska duon. Ja, lite så kan jag ha. Ja. Ja. Och den här arabiska upproret som var där. Och då kan man bara ta på bloggen och man kan skriva Rashid till exempel. Så kommer man få upp en massa artiklar om det här. Det står en hel del om det på bloggen. Ja. Och är det någon som undrar över adressen så är det bara karlnorberg.se. Ja. Det går enkelt. Ja. Ja, genom att lova land åt båda folken, befolkningarna tror han måste säga egentligen, men okej då folken då. I det här sammanhanget då. Hade britterna sått ett farligt frö till framtida fejder. Men när avtalet blev offentligt kunde både judar och araber konstatera att de hade blivit lurade. Va? Jaha. Det är inte konstigt. De europeiska stormaktsledarna hade ingen tanke på att lämna ifrån sig krigsbytet till de människor som bodde i det. Och fan, var det inte humanism som ledde då? Ja, jag vet inte. Invandringen och bosättningarna resulterade i en växande arabisk vrede och de båda folken drabbade vid flera tillfällen samman i våldsamma uppgörelser. När Palestina lösgjordes från Osmanska riket så blev det alltså varken judiskt eller arabiskt utan brittiskt, och innan var det ju tyskt. Och tsaren, han var ju den idén att han inte ville ha de här konflikterna runt sin han vill inte ha det så nära sin gräns. Nej. Han visste att de skulle spilla lite över. Samma som Putin idag. Ja, identiskt. Det är något som går igen. Ja. Liksom. Det kanske handlar om naturresurser igen alltså. Man vet ju aldrig. Nej, det gör man ju inte alltså. Ja. Det handlar uppenbarligen inte om människokärlek i alla fall. Ja. Det ser inte så ut. Ja. Och när Palestina lösgjordes från Osmanska riket blev det alltså varken judiskt eller arabiskt utan brittiskt. Det är konstigt. Men detta hindrar inte de förfördelar från att planera inför framtida självständighet. Under mellankrigstiden immigrerade många sionistiska judar som drömde om ett nationellt hem i Israel och bosatte sig på marker som man hade köpt från lokala godsägare. Fanns det inte någonting som hette Havara Agreement från 1933 som började häpnadsväckande nog samtidigt som ariseringsprocessen, som i sin tur grundades på ett rasbiologiskt dokument författat av en Ernst Rudin. Så. Som i sin tur byggde sina tankar och teorier på något som heter Hermans Eugenics Congress i augusti 1932, den 16 till 23. Jag tror det var så. Jag tror också det var så. Och man kan väl säga som så här, finns det nu en idé någonstans om att vi ska ha ett judiskt land på en viss ställe? Då underlättar det ju ganska mycket att genomföra det om man skickar dit lite folk som kallas av judar.
Men finns det inga människor som kallar sig för judar där, så blir det ju jävligt knulligt. Ja, det blir det. Ja, det blir det. Mm. Nu fanns det ju för sig folk redan där som kallade sig. Det är inte så. Mm. Men det gjorde inget om det fanns några till. Nej. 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 Och det var ju en ekonomiskt bra och fördelaktig grej det här. Det här med att ha ett försäkringsbolag med register i Europa då på tillgångar som de ville försäkra alltså. Ja, det var ju liksom som en karta för att åka och plundra dem då. Jo. Man visste ju vilka som kunde sälja saker och ting för en billig peng. För lite betalt fick ju många när de drog, men de fick ju inte mer än att de bara kunde. Men jag tror precis bosätta sig där nere. Jag tror inte de kallar det för Thule-registret va? Nej. Någon måtta får ju vara på skoj. Ja. Mm. Ja, jag vet inte. Men hur som helst mellankrigstiden då, det inbegriper även tidsperioden från 33 till 38. Så ja, kan man säga. Mm, så kan man säga. Invandringen och bosättningarna resulterar i en växande arabisk vrede. Oh, fan. Och lite som sånt som behövs för härskarinsamling faktiskt. Ja, faktiskt. Och de båda folken drabbade i flera tider samman i våldsamma uppgörelser. Och det här, allt detta gjorde britterna, som ju inledningsvis hade godkänt immigrationen till det nationella hemmet, skeptiska gentemot sionisterna. Jo, det var ju tvunget att bli så eftersom sionisterna skulle få föra sin kamp. Så. Mm. Ja, som uppfattade som bråkstakare och potentiella rebeller. Vid den tiden för andra världskriget yrkade många brittiska politiker därför på kraftiga begränsningar av judisk invandring. Enligt ett förslag som vann Londonregeringens gillande skulle inga få flytta dit efter 1944. Som bekant blev denna politik omöjlig när kriget var slut. Den moraliska indignationen över nazistiska dödsläger som Auschwitz och Treblinka, där 6 miljoner judar mist livet, gav sionisterna starkast möjliga vind i seglen och USA stod på deras sida. Britterna kunde inte stoppa en stor invandringsvåg av statslösa judar som överlevt andra världskriget. Det verkar ju precis som att det här är riggat rakt igenom. Det verkar ju som om britterna var oerhört antisemitiska. De var ju mer antisemitiska. Man kan ju säga att kungahuset var väl rätt på bollen i alla fall. Sådär va? De kom ju där de gav mig. Som kung Edvard VIII bar på sina flotta smokingaxlar. Minns han, ja. Och när han fått sin kona så började klinga efter krona. Ja, just det. Ja, nej, alltså det är helt makalöst hur lille Dickart inte kan förstå att det här är riggat, så det bara... Ja. Men det kan han ju, man säger ingenting. Ja. Det är ju det här med tuggstorlek. Ja, ärendet hänsköts till det nu nygrundade FN. Det var väl det FN som... Det var väl han den där... Som inte var utan nordisk inblandning. Hans Christian... Haugen, va? Ja, han, norska motståndsrörelsen som styrde från Stockholm på telefon. För säkerhetsskull. Men brevduvorna var slut. Ja, det är klart alltså. Mm. Ja, det ser ut som det gör. Ja, det är konstigt alltså. Araberna vägrar acceptera det här alltså. Fast det var FN då som hade skapat så allting. Och det var ju norsk ordförande för, eller generalsekreterare, eller Trygve Lie. Just det. Och han, den här motståndsrörelsekillen, han var ju ganska snar att säga att Israel skulle ha kärnkraft va. Okay, ja. Det gjorde han redan 1947, ett år innan. Ja, innan de fanns. Ja, han hade det. Wow. Ja, jag vet ju inte det där. Alltså, han kanske visste något om telemark och tungt vatten. Vad vet jag? Det är ju inte helt omöjligt. Vad vet jag? Han kanske till och med kände till Ljungaverk. Nej, exakt. Jag tänkte säga andra sidan så här, att han kanske till och med kände till Ljungaverk. Men det kanske inte var något Ljungaverk, så kan det vara. Nej, jag vet ju inte riktigt det där. Ja, alltså. Nej, jag var inte med då. Nej, vi kommer tillbaka till Ljungaverk idag faktiskt. Mm. Ja, vad ska man säga? Hundratusentals palestinska flyktingar och en stor konflikt som förefaller lika olöslig idag som för ett halvt sekel sedan. Tänk, jag tror inte det. Nej, jag tror verkligen inte. Vet du varför? Det är därför jag har sagt så här att jag tror att Israel i sin nuvarande form av tappning. Jag tror att Donald Trump, när han stödjer Israel, jag tror han ger sitt stöd främst till kanske inte just de här
sionistiska idéerna. Däremot tror jag han har den högsta respekten för religiös judendom. Mm. Ja, men faktiskt. Och vem det är som svartmålar de här religiösa judarna, det kan jag livligt föreställa mig om jag säger som så. Mm. Det är inte görsvårt att göra det. Nej. Det är nog bara Rickard som inte kan föreställa sig. Nej, det. Men lite så alltså. Faktiskt, ja. Faktiskt, ja. Mm. För det florerar ju en hel del jävla otrevliga historier om dem. Nej, men de är just det, historier. Ja. Ja. Och när världen uppgår vem som den är på dem, den... tror du? Mm, det är alltid det, ja. Qui bono. Om det inte fanns någonting illa att säga om dem. Mm. Mm. Då hade det varit lite jobbigt för Israel i sin nuvarande form mot tappning. Ja, intressant. Då hade de inte haft någon Israel utan fortfarande gått och väntat på att deras... frälsare eller messias som dyker upp där på... Som jag förstår det så de mest ortodoxa judarna accepterar inte att Jesus var messias. Så de väntar fortfarande på... Och det är ju konstigt de här brittiska kolonialväldesintressen. Och så ska vi inte, liksom, när det kommer in telefoner så är det färdigbabblat. Höll jag säga. Men då är det som det. Men det här med Herzl och Rhodes där, Theodor Herzl som var då skaparen av zionism. Som ändå finansierades av... en brittisk kolonialväldesdåre. Ja, den måste värsta av dem alla. Ja. Herre min ge. Mm. Ja, men den som inte har läst någonting om Cecil Rhodes bör genast göra det. Mm. Mm. Faktiskt. Ja. Ja. Det var ju tur att det blev revolution där. Det måste man ju säga. Jävla råta. Man flyt alltså. Ja. Ibland går det till sig. Helt enkelt. Ibland går det till sig. Då blir som man tänkt. Ja, precis. Jaha. Unik varghybrid upptäckt i Norrbotten och för andra gången konstateras då en varghybrid. Ja, och den här gången mellan Harads och Nattavar i Norrbotten. Och jag läste något lite ampert inlägg från någon insatt i de här frågorna och hävdade att det finns inte en enda någonting annat än... Finns inga rena vargar? Eller? Nej. Oh, så, ja. Det skulle inte förvåna mig. Nej. Inte det minsta. Ja. Och även om för all del så att det kan säkerligen ske en tjuvparning ute i skogen mellan hund och varg någon gång. Men det är liksom inte kutym. Det har jag nej, det tror jag. Nej, faktiskt. Ja, men för det första, jägare jagar nog inte med tikar som löper. Och hundar som kommer in när vargar löper. Jag tror de andra vargarna är så. Nej. Det skulle ju vara då en friströvande hona som löper och stöter på en. Mm. Då fan, men annars nej. Mm. Ja, stannar väl i Ljungaverk då? Det kan jag. Kan vi göra. Kan jag. Och alldeles, vad ska vi säga, väster om Ljungaverk så ligger Ånge. Och i anslutning till Ånge ligger någonting som heter Albydammen. Det är en av de... snart eller kanske nästan oräkneliga antalet dammar längs Ljunga. Det är den mest reglerade älven i det här landet. Alltså. Ja, det är fan ett under att vattnet rör på sig. Ja. Men nu vill har de gjort då såna undersökningar och visar då vilka miljökonsekvenser det här för med sig med de här dammarna. Och det visar sig att de här utredningarna som skulle vara gjorda då på 50-talet var nog ifyllda som gjorda men kanske inte så... Var inte så gjorda ändå. Nej, lite grann sådär. Eller de var gjorda efter en önskan, ett behov. Ja, men lite någonstans. Grann sådär verkligen. Och det var inte naturens behov. Och nu försöker man riva de här dammarna och alla som håller sjötomt. Och de tycker att det är bättre att de ska ha sjötomt än att Östersjön ska leva. Ja, det är där du hamnar till slut. Mm. Och det är så satans svenskt. Jag skiter i Östersjön för jag har strandtomt inne i landet och den vill jag behålla. Okej. Okay. Fint, då vet vi. Det är ett rimligt sätt att se på tillvaron, tror jag. Jag tycker inte det. Det var så rimligt eller charmigt. Det är svenskt, det är något så in i helvete svenskt. Mm. Det är så satans korttänk. Och det är korttänk med materiella förtecken. Ja, kan man säga. Beskedet har väckt ilska och oro hos ortsbefolkningen som börjat mobilisera för att få behålla de vattenspeglar som funnits i Alby sedan
tidigt 1900. Och det är inte vattenspeglarna de vill behålla. De vill behålla värdet på sitt hus. Ja. Det är det de vill behålla. Ja, de ville riva dammarna 2011, men den gången blev det stopp. Och förhoppningsvis så blir det samma sak nu när de vill riva ner dem igen, säger Jan Philipsson, en av många Albybor som riskerar som att skiter i Östersjön. Sjötomt. Ja, men jag ska ge dem lite hopp här. Mm. Nu är inte jag säker på att man har det på taxeringsvärdet längs älvarna. Att man har sjötomt alltså. Det blir rätt mycket dyrare då. Så kan det vara. Så. Och då kan man ju vända på det och säga att om man själv upplever att man uppskattar det här jävligt mycket. Mm. För det är ju det som skattemyndigheten går på för att taxera upp värdet. Ja, det är ju. Då kan man ju säga så här då. Att, då kan vi ju till exempel säga så här. Hur mycket ökar taxeringsvärdet i Danderyd av att ha sjötomt? Eller Djursholm. Mm. Och då är det ju helt givet att det måste ju de här människorna som blir av med sin sjötomt, det måste ju de kunna tillgodogöra sig motsvarande. Ja, eller? Ja, visst. Och sen är det färdigsnackat. Ja. Mm. Man kan få lite ekonomisk kompensation då. Ja, det är inte mer med den saken. Nej. Visst. Nej. Och är det tillräckligt att man sälja huset utan sjöstånd och köpa ett nytt hus med sjö? Ja, om de ville riva dammarna 2011, men den gången blev det stopp och förhoppningsvis så blir det samma sak nu, säger de här. Ja. De som vill ha sina sjötomter. Ja, precis. Alltså, en av de som många som riskerar att förlora sin sjötomt. Och ja, jag vet inte. Det är ju ett dilemma det där när en sån liten sak som Östersjöns fortlevnad står på spel, om man tänker på att man själv ska ha mera värdering på sitt hus, ett högre nominellt värde i drömbaserad digital konfetti. Jag vet inte hur jävla löjligt det här ska behöva bli. Liksom. Tydligen så är det löjligt. Ja, men det här tydligen. Är, ja, tydligen. För ja, det här är vad svenska alltså. Folket får serverat och tugga i sig. Ja, jag tycker så att det är jävligt speciellt. Alltså. Ja, jag ser inte emot det. Det är fan hyfsat speciellt. Ja. Men okej. Denna svensken i nötskål. Får de en sjötomt så skiter de i Östersjön och resten av naturen. Låt det brinna. Va? Ja. Nej, nu ska jag inte vara så. Ja. Och jag vet inte. Kommunalrådet Sten Ove Danielsson kläcker ur sig någonting som är speciellt. Alltså, han säger så här utifrån sitt eget perspektiv att det handlar bara om pengar. Ja, de vill slippa underhållet och att behöva skicka hit folk då och då säger. Ja, det handlar nog bara om pengar, det tror jag också. Ja, fast inte på det sättet. Nej. Att det är en kostnad att ha den här dammen och underhålla den. Och så. Nej, det är inte de pengarna det handlar om. Möjligtvis för honom, men ja. Ja. Och sen är det ju så här väldigt konstigt, förstår du. Jag tog upp en sån här bild då på det här därför. Mm. Och här ligger den här Albydammen då. Och sen har vi Ljungan så här går och så har du Ånge, Halsta och ja, så lite kommer orter, och så är det Ljungaverk. Mm. Sen är det Fränsta, Torpshammar, Viskan, Stöde. Mm. Så här. Men det ligger ju hur många kraftverk som helst. Ja, ja. Bara på den lilla biten alltså. Ja, ja, ja. Och då har man inte ens, då ser man ju inte ens här då Nordarnedammen och de här som kommer uppifrån Leringen och det här. Nej, för de kommer ju liksom här upp. Mm. Här upp någonstans och sträcker sig till det där. Och sen går ju den ner här och sen är det en tunnel som är flera kilometer som, där de tappar ur, grävt under marken. Okay. Så från vattenytan och ner i Torpshammar, då är hålet är ju 126 meter ner. Och det är ju 126 meter fallhöjd. Ja. Och fy fan. Och sen sitter turbinjäveln där nere. Ja, alltså. Visst. Ja. Och sen är det ju en gång då som någon har skottat ur med spade. Ja, jajamän. Eller skik. Det är att det är någon mil i alla fall ner till Ljungan därifrån. Alltså, om man säger så här, den vägen. Mm. Så. Du ser ju inte folk här på kortan. Nej. Men, eller kanske den vägen kan vi säga att det är här då. Ja. Det kommer ner. Fan, 126 mil. Det är hyfsad fallhöjd. Mm. Men alltså, de har ju exploaterat alltså. Ja, den där är ju som. Ja. Det, alltså, jag med, det är ju så det kommer ju inte, vidare. Det kommer ju inte ens upp en flodkräfta. Nej, det kommer ju inte upp plankton.
13 ens. Finns ingenting. Och inte ner heller. Nej. Ingenting rör sig mer än, ja vad fan, vatten. Men om meteoriter, men det menar jag inte, utan mineraler. Ja. Ska kunna röra sig neråt ut i Östersjön och det behövs för så att säga, ämnesomsättningsförsörjningen. Ja, ja, ja. Då blir det liksom stopp där alltså. Så är det ju. Men om du har Östersjön som man har den. Alltså jag känner mig allvarligt tveksam till om man ens kan riva dem och låta det släppa på fullt. Man får nog fan... Och då är det successivt. Ja, det kan nog vara... Det har nog lagrats upp lite. Ja, liksom. Fan vet. Alltså det blir en sån chock för Östersjön som man helt ger upp. Det. Ja. Ja, jag vet inte hur de... Men en sak kan man... Ska vi ha någon Östersjö så får vi nog fan släppa på lite älvar till henne. Mm. Det får vi nog göra. Ja, men om inte ens stockholmarna, de borde ju liksom gå man ur hus och fatta att, ja men okej, okay, om älvarna slutar fungera... Mm. Då kommer vi bo på det äckligt ställe. Ja, då blir vår skägg. Ja, då kommer det synas vem, för det träsk. Vem skulle vilja bo i Stockholm i det läget? Då händer det en del med taxeringsvärdena. Då. Det ska alla få svensken att kvickna det åtminstone. Ja. Och vi kan väl gissa på då att de här, om vi tar Ljungan som exempel överlag då, så det här måste ju ändras om så att näringsämnesförsörjningen till Östersjön blir hanterbar för eller man tillgodoser behoven. Det finns liksom inget att välja på. Nej. Den meningen. Vad gör vi med en död natur? Vi kan inte leva i en död natur. Det fattar till och med svenska. Jag borde göra i alla fall. Det är inte skitsvårt. Ja. Jaha, och internationellt då, en sån här solig dag. X22, har du hört den? Nej. Jag lyssnade på den i morse. Okay. Faktiskt. Och ja, det är ju så att säga elefantdelningsprecisionen som det här kommer an på nu. Alltså nu gäller det att dela delarna i så noga med sån precision att folk kan faktiskt smälta det här och ska jag helst inte tjuva alltså. Nej, ja. Precis alltså. Och ja, antingen så tar människorna tillbaka landet eller också så kommer det här skita sig inte ens med musik alltså. Nej, antingen så eller så kommer naturen se till att människorna försvinner från planetens yta. Ja. Då är inte den livsformen duglig helt enkelt. Nej, men så... Jag klarar inte av att leva i harmoni med både så här och resten. Så, nej, men då kommer det inte fungera och då kommer det ut. Men jag tror den här tiden är förbi. Ja, det är ju helt jävla... Som mänsklighet så har vi klarat oss. Ja. Det verkar och vi ska gå vidare. Ja. Vi har en del kvar. Vi har lite att pyssla med. Ja, det har något lite med preferenskartor. Ja, lite grann. Lite grann. Högst troligt. Mm. Känslogrunden och värderingar. Alltså. Absolut. Mm. Ja. Mm. Det gäller inte bara USA, va? Det gäller hela planeten. Rätt då. Ja. Som Xi Jinping fick i alla fall en plötslig reslust och bestämde sig för att han skulle besöka USA. Alltså. Och att han skulle komma till San Francisco. Okej. Okay. Ja. Det gjorde att det blev bråttom att städa upp hela staden. Alla tält som var uppställda ut med trottoarer var borttagna och de sopade och fejade så Xi, han fick se rena städade gator. Det lät ju nästan som kunde vara tvärtom på något sätt. Liksom att det där var jättekonstigt. Ja. Vadå, är han där nu eller? Ja, häromdagen alltså. Jaha, det har jag missat. Fan. Bara bak utan planering så är det säkert. Ja, det är klart det, man gör. Alltså. Ja. Han vaknade bara och tänkte, fan jag drar till San Francisco. Ja. Och så på eftermiddagen så drog han. Ja. Så fungerar det i de kretsarna. Ja. Det planeras aldrig någonting någonstans någon gång. Och i New Hampshire hade Trump ett rally då. Han tog upp den invasionen av illegala invandrare över den södra gränsen. Och det är företrädesvis då muslimska eller islamistiska extremister och det har ingenting med islam att göra egentligen, inte skulle jag vilja påstå, inte det
allra minsta. Man kan väl säga att religionen är bara en ursäkt. Det. Man skulle i det sammanhanget kunna säga att islam och muslimer är lite grann som ortodoxa religiösa judar. Det är liksom det mindre där andra bullriga, stora, skränande massorna som är de här som ägnar sig åt inte bara stilla meditation kanske, men i alla fall lever ett liv enligt vad de här enligt religiösa vad, föreskrifterna påbjuder. Ja, det är inte riktigt samma grej då alltså. Faktiskt. Ja. Men då kommer det alltid något utsuvud klart. Så, ja. Muslimerna har jihad, helig krig. Om man tittar noga på det så ser det att jihad, eller jihad egentligen, det är individens kamp i sig själv. Det går att tolka så också. Men tänka sig att det kom någon längs vägen och tolkade som att alla otrogna ska dö. Vem kan det vara som kom in med en sån idé och tolkning? Mm. Vem skulle det kunna ha varit? Ja, vem kan det vara alltså? Svår fråga. Ja, som sagt, det här med illegala invandrare. Vad är det för någonting? Finns det sådana här? Finns det sånt etablerat i Sverige? Ett sätt att invadera länder på, om man har en långsiktig plan. Och det kan man göra. Det kan man absolut säga. Var är Rävis någonstans? Vilken av dem? Röva i röva. Rövaräven. Ja, vad är han någonstans? Rävröva. Rava. Ja, har du. Mm. Bra fråga. Tror vi hör av någon med det? Det är fan tveksamt alltså. Det är lite tveksamt. Det kanske blir en riktig... Ja. Kan dyka upp en sorro. Terroristfestival här. Ja. Ja, jag håller inte för helt jävla otroligt. Ja, men det är konstigt alltså. Mm. Mm. Ja, och det här är ju konstigt också. Ja, den övergripande kommittén i USA har kallat in massor med folk. Allt ifrån Hunter Biden själv till Hunter Bidens konsthandlare och så vidare. Ja. Mm. Ja, de där tavlorna som han gjort var väldigt fina. Ja, visst, gudsnygga. Ja. Jag såg någon gjorde dem och han körde en sån här teknik med vattenfärg och blås och sånt. Sånt gjorde jag i lekskolan. Det kommer jag ihåg. Ja. Efter det har jag aldrig gjort det. Jag har fan ritat och målat mycket mina då. Men det kan säkert vara en rolig teknik fortfarande. Ja, ja, ja. Absolut. Kanske inte så precis. Men... Ja, ja. Men det här innebär ju någonstans att de måste vittna under ed, va? Då... kommer det här bli jättestelt och tråkigt för den djupa staten, helt enkelt. Ja. Och det blir ett rätt så hårt slag mot demokraterna. Mm. Och då vill det nog fan till att man får bort underlivsporslinet på 25, va? Ja, den där har de inte råd att låta stå inför riksrätt. Det kommer att... Det kommer att kosta... Ja, fy fan. Det kommer att sve. Ja, då kommer det fram kopplingar som de... Nej, det vill de nog hålla undan ett tingarna kan, så... Mm. Frågan är väl om han kan få bort honom till, men ja, det tror jag nog. Han åker på 25. Och de här kriminella spåren, de går ju rakt på Obama och Hillary. Och Obama har ju hela tiden sagt att han har haft den mest skandalösa administrationen i världshistorien. Ja. Nu kommer det visa att han i själva verket har haft den mest skandalösa. Ja. Och att han kanske inte ens var giltig president eller något. Det där är ju ett... Ja, det där är en skitsäck utan Guds nåd alltså. Och sen kommer ju det här, kommer såna här fina grejer att... Ja, Hillary Clintons kopplingar till Boston Consulting Group, Boston Consulting Group, kopplingar till Handelshögskolan och till... där finns det ju någon jävla Epstein vad som hade någon sån där. Och sen fanns det Barbro Enbom inblandad i det här också. Och så fanns en syster också och så vidare. Och så fanns det någon Sofia där. Och så fanns det en styrelse för den där, ja, vad det nu var, den där grejen på Handels också. Det där gänget, ja... Ja, det vet jag inte. Barbros Finest klubben. Ja, BBB. Ja. Precis. Barbros brightest the best. Men jag är ganska säker på att det här kommer hamna i kokain också faktiskt. Det är helt 100% säker på det alltså. Faktiskt. Faktiskt att det kommer att komma in kokainhantering. Så är det ju alltså. Så nu är goda råd dyra för den djupa staten. Hur ska man göra det här mer hanterligt då?
Ja, det kan man säga. Har man det lösningen på det kan man höra av sig till Göran Persson eller Jan Eliasson eller Ja, absolut. Kan man säkert göra. Ja. Kan man säkert få en dusör för det. Ja, det jag för min del är bara jävligt nöjd att det är inte jag som behöver lösa den frågan. Ja, men eller hur? Att det inte är mitt problem. Ja, ja det är sant. Det är jag svinnöjd med faktiskt. Ja, och de där grejerna kommer att komma tillbaka. Helt säkert. Och det finns en sån här jävla, någon jävla swishlista va? Man bara inte finns några stycken men... i Stockholm. Ja, det var någon sån här pedofilgrej var det va? Nja, det var... Kanske, va? Ja, det var en swishlista. Jo, men det köpte man ju köpt någon sån här thai-bordell va? Ja, det var thai-bordell. Just det, så var det. Mm. Ja. Så var det någon nära vän till kungahuset som var inblandad. Det var spännande. Så var det ryktades att det var någonting med Silvia, hörde det? Det var du som sa det till mig tror jag. Ja, alltså grejen är först och främst det här tillslaget på den bordellen. Det skedde för 2 år sedan. Mm. Och i natt gick prospektionstiden ut. Mm. Och det är tydligen någon närstående till kungafamiljen. Mm. Som har, men han har gjort sig oanträffbar. Mm. Och enligt skvallret så ska det handla om Patrik tror han heter va? Sommerlatt. Det vill säga Silvias brorson. Mm. Våra prinsessors kusin. Mm-hmm. Det är väl det fanns något rykte om den här Patrik också tror jag. Ja. Det är väl den hetaste kandidaten. Och det som var just tydligen om jag sög, för han ska tydligen bo då i, han har en bostad som tydligen hovet äger då. Mm-hmm. Mm. Och det är därför jag tror det pekar mot honom. Jag tror inte den här andra vi tänkte på bor i en bostad som hovet. Men det vet jag inte. Det kan vara så. Ja, det vet man ju inte. Och grejen är väl också att den här Sommerlatt och brorsonen där har ju tydligen en historia om att vara pigg på dubbel. Men det kan gälla, det har inte hovet någon fastighet på Dalarna i alla fall faktiskt. Möjligt vet inte jag. Nej. Kan hon säkert. Ja. Där vet jag någon som. Men vi får läsa i vad som behöver löp det. Hur som helst, i alla fall fick inte snuten tåg på han innan klockan 12 i natt, så är nu brottet preskriberat. Mm. Mm. Och anledningen också enligt polisen då, att det har tagit så lång tid i bristande utredningsresurser. Jag tror mer det handlar om att det ska takta och ha sig. Och man kan säga så här också, är det nu drottning Silvias brorson som har varit och köpt salude? Mm. Så ser det ju jävla illa ut för drottning Silvia som är så engagerad i det här med human trafficking. Ja, och allt. Det ser inte bra. Och har hon dessutom då skyddat honom i detta och hållit han undan från dagens långa arm. Ja. Det ser inte så bra ut. Nej, är det så ser det fan inget bra ut. Det ser knappt mycket, mycket bättre ut på den andra fronten. Nej. Också. Så det är utan lite dämt if you liksom, do, dämt if you don't. Liksom, det blir... Ja, det blir ju brudar där också då och ja, och sen så blir det knark och sånt där. Ja, alltså gamle på eller och Patrik som man låter han lät okänd i knarksammanhang heller bara förstod enligt skvaller och sånt. Ja. Jag har faktiskt aldrig hört talas om han innan. Nej. Jag bara läste om han igår. Ja. Jag har aldrig varit så intresserad av svensk dom och sådär. Hur som helst så har en domare i USA gått med på att JP Morgan måste betala 290 miljoner dollar till Epsteins sex trafficking offer. Och hur vi än vrider och vänder på oss nu, oavsett vem som är så att säga försyndelserna diskuterar, så kommer det här landa i samma sak. Alltså, det kommer bli de här bankerna, det kommer bli Epstein, det kommer bli narkotikahantering, det kommer bli trafficking alltså. Mm. Och det kommer bli hållhaksbusiness. Det är bara så. Och vi har en annan, vi hade uppe i fredag som tog ju en prostitutionsring borta i USA. Ju. Ja, just det. Också, och dessutom så det läste jag också en natt att han, vad heter han, kanadensam Nygård. Nygård, ja. Ja, han blev ju dömd också här nu igår för sexuellt utnyttjande och allt sånt. Ja. Och det här med anledning av, ja, det här med anledning av att banken ignorerade den sexhandel Epstein bedrev och som banken visste om och delvis var delaktig för säkerhets skull. JP Morgan ska betala ytterligare 75 miljoner dollar i ett annat mål där det även var offer för
sexhandel inblandade. Mm. Och fint för han kan betala så, men vadå då? Ska de bara betala och sen är allting klart då? Mm. Är det så det är tänkt? Det tror jag inte. Det tror jag kommer inte att bli den här gången. Nej, det tror jag inte. Det kommer att bli den här gången. Speciellt inte som samma parter inblandade i allt annat som har funnits på hela jorden, verkar det som. Det var ju som igår. Det var ju som någon chatten när någon frågade. Liksom, finns det någonstans de inte har sina jävla fingrar? Och svaret kom klockrent. Och en tom kakburk möjligtvis. Ja. Och så illa, det var tomma kakburkar, de inte har fingrarna. Ja, hur de än försöker att sprattla helt enkelt. Så kommer det liksom inte att fungera. Nej. Alltså. Nej. Nu tränger sig verkligheten på i all sin strålande glans. Ja. Och när vi ser hur många som blir bländade, hur många som förvandlas till sten och hur många som är vampyrer och upplöses till, ja, så som vampyrer upplöses, jag vet. Och ja, då har försvunnit och sägs det då 86 000 barn alltså. Mm. I de här sammanhangen. Så är det. Och Klaus Schwab uttalar sig om mänsklighetens framtid. Och har de som inte har förstått det där nu? Jag blir lika glad varje gång han gör det. Ja. Det är bara tack så då, du är som Biden. Wake them up bara. Ja, ja. Alltså jag... Låta lite mer tysk brytning. Ja, vet alltså. It's a show. Nej, men det fanns ju Werner och Werner med Sven Melander och den här andra. Mm. Ja, du bara titta på det. Mm. Men i Sverige är det bara roligt. Det går lika bra med sälja. Ja. Svensken upptagen med att värdera sin sjukdom. Mm. Ja. Han säger att i den nya världsordningen måste du acceptera fullständig transparens. Så vad ska man säga? Ja, förr eller senare så är det ju dit vi strävar. Ja. Så är det. Det är ju inte ens osant. Alltså, det är det som är det absolut mest pinsamma av alla de här som gnäller på Schwabben och EVF och de där. Visserligen är det en de förstår het inte. Parodi alltså. Ja. Men de förstår det liksom inte. Han vad har de rätt i sak. Han har men det. Men det spelar ingen roll för det, befolkningen är så satans jävla fel på bollen. Mm. Utan de tycker då liksom att de vill skit vill jag i om Östersjön försvinner och dör och luktar kloak liksom över hela Sverige. Det skiter de i. De har så jävla vatten. Eller sjötomt liksom. Mm. Mm. Men det är väl det. De vill behålla sina egna hemligheter. Ja. Helt enkelt. Ja. Och därför motsätts hon en transparent värld. Ja. Det är inget annat. Och jag vet inte hur många gånger det har sagts ifrån det här rummet att inte människan utvecklas. Då är det här i då med kollektivet. Ja. Ja. Så, ja. Ja, alltså jag vet inte. Nej, alltså, det finns ingen bättre bot mot dåligt beteende än transparens. Nej. Inga människor beter sig på ett sätt de vet att andra uppskattar eller uppfattar som dåligt eller skadligt. Nej. Om de vet att de blir sedda. Det är så. Mm. Utan då vill de ha sina hemligheter. Ja. Och med det sagt så jag menar inte heller att alla ska få liksom ha hela innanmätet utfläkt nonstop hela tiden. Det är inte så heller. Men det här är värt att fundera på som människa och individ. Mm. Det kan man säga hävda. Milt uttryckt alltså. Mm. Det blir ju någonstans man får välja mellan sig själv och sitt ego. Mm. Det är samma som ekonomi. Man måste kunna klara av att räkna ut att det inte är så jävla roligt att vara ensam kvar på hela jorden. Mm. Faktiskt. Man borde fatta att det är inte det läget man tar Lamborghini och drar en sväng runt stan. Nej men typ alltså. Det borde man kunna klura. Man borde ju kunna klura ut det. Man tycker det. Och det är exakt samma som ekonomin där. När man säger liksom att nej, de vill inte ha någon transparent ekonomi. Nej men fint. Det vill inte Wallenberg heller. Vad är skillnaden på er? Mm. Ja, att man är så jävla korkad så man inte förstår vem som har byggt det här systemet och vad det syftar till. Ja. Det kan man ju inte lasta andra för liksom. Man. Det är ju inte alla andras fel. Nej. Man har ansvar för sin egen förståelse. Det är sant faktiskt. Ja. Det kan låta drygt och låta Göteborg sådär. Det är trevligt när jag säger det så. Men alltså, det är faktiskt så ändå. Alltså. Inte skjuta pianisten bara för att Conny som säger det. Nej. Nej. Det är ingen idé heller, för jag bara garvar när folk skjuter sig. Ja,
Du, en sak är vi överens om i alla fall, det är Donald Trump är ganska noga med hur han uttrycker sig. Ja, det är vi ganska överens om, inte mycket annat, men det är vi det ganska är vi överens om. Ja, precis, alltså. Så är det. I alone exakt. In this primary have borne the burden of having troops in harm's way being commander in chief då. Efter omfattning. Så är det ju. För han är den enda av dem som har varit president. Så det är sant och det vet han nog. Oh. Det går att tolka på något annat sätt också om man vill. Ja. Oh. Faktiskt. Och det vet han nog fan det också, det tror jag. Jag tror han är hyfsat medveten. Jag tror inte alls han är orange och bara fan inte det riktigt. Jag tror han är hyfsat jävla medveten om vilka ord som kommer ut på, som volterar på tungspetsen. Ja. Det tror jag. Ja, faktiskt, det tror jag. Kan jag ha fel? Ja. Det kan jag. Och historien och Trick och Dick. Ja. Det verkar gå i ett, alltså revision. Ja. Alltså. Är det som en befolkningsmässig självbildsrevision som har påbörjats och satts igång och som nu drivs på med hjälp av MSM. Då. Så det här, det vet jag inte om det är, men jo, det skulle kunna vara det. Men svensk SVT. Det har väl någon sån där serie va? Har gått två avsnitt. Ja, det andra gick ju igår. Jag ska ta och titta på det kväll. Jag såg ju första och det är jag ska nog titta på det. Absolut. Speciellt i de här tiderna. Nu har man kommit fram till något konstigt här. Gjorde stål i norr samtidigt som romarriket. Ja, när Jesus födde 2000 år sedan så höll de på att göra järn och stål här uppe. Ja. Och det är ju som, det var som någon skrev tror jag, såg som hastigast. Alltså, frågan blir ju, alltså de här romarsoldaterna som de har lahanesk och allt sådär, var kan komma allt i stål? Alltså järnmalmen finns väl här uppe i... Jag vet inte alls alltså, det är jättekonstigt alltså. Och det här avsnittet igår, låt oss vara ärliga, svenskar var illaluktande slavhandlare. Det låter ju inte som det alltid har låtit. Nej, det gör det ju faktiskt inte. Står det verkligen så? Men från GP, en krönika. Ja, Göteborgsposten, den känner du ju hemma till. Jag har hört hålla sådana. Men vi läste alltid den lilla ruda hemma, GT i Göteborgs. Men det är ju Expressen idag som de vill ha samarbetsposten. Men ja, låt oss välja. Svenska var illaluktande slag. Jag tror inte jag säger emot det så jävla mycket. Det har nog funnits i historien. Och inte minst då när man känner till det här med Västindien, den där lilla ön de hade där. Och trälar, det är väl ingen som förnekar att det fanns trälar i det här landet. Det är det svenska ordet. Det fanns ju en bok där, vad hette han? Widing? Lars Widing? Nej, inte Fridegård du tänker på. Alltså trälarna. Ja, han skriver ju en trilogi eller någonting. Ja, det är nog Fridegård tror jag. Harry Fridegård heter han va? Jag vet inte. Jo, om ask och aska eller vad fan de hette. Ja, det där var jävla... Jag vet, jag har läst om böckerna i alla fall. Trädgudarnas land tror någon bok hette. Det är länge sedan. Ja, mellanstadiet var det väl vill jag minnas. Ja, jag läste hon nog fan efter tonåren tror jag. Jag vet morsan. Det var, där var pådyvlat. Det var fan ingen frivillig läsning. Alltså nej, det fick man det, inte, det var det för mig. Ja, det där satte böcker om slagskepp mellan varmen alltså. Okej. Ja. Ja. Det där är ju konstigt. Det verkar precis som man vill ha sagt något här. Att det kanske inte är så där. Det kanske inte är som det har varit sagt. Nej, men till exempel. Det kanske är på något annat sätt. Ja, faktiskt. Mm. Alltså. Och saker och ting verkar ju bli äldre. Också hela tiden. Ja, läkemedelsbranschen betalade miljoner till svenska läkare. Det tror jag inte. Ja. Det kan jag inte tänka. Men varför skulle de göra det? Jo, de har fått betalt för rådgivning och föreläsningar, säger de. Mm. Ja, utbildningarna kan strida mot grundlagen, säger dock juristen Patrik Bremdahl, professor i konstitutionell rätt vid Uppsala universitet. Men den här konstitutionella rätten alltså, måste man inte... Har vi en professor i konstitutionell rätt i det här landet när vi fan inte ens har en konstitution? Hur fan gick det till? Ja, jag vet inte exakt. Det måste jag fråga Patrik Bremdahl ändå. Hur fan kan du vara professor i det här i Sverige när vi inte har en konstitution ens? Eller kallar han den här grundlagsmischmaschet för konstitutionen eller vad? Jag vet inte faktiskt. Ja. Jättekonstigt alltså. Mm.
Och det finns en underjordisk pyramid då i ja, Filippinerna eller motsvarande, alltså långt bort i Asien i alla fall. Och det kan vara världens äldsta. Och ja, en Agneta Nyholm har gjort ett inlägg om det här med våran historia. Mm, om det här programmet och historien och så. Ja, och det där är lite konstigt, för det verkar som någon har manipulerat vår historia. Och konstigt nog så är det gjort med ord. Ja. Men det är ju verkligen konstigt. Ja, i gör konstigt. Men jävla märkligt om du bara ritar bilder och så sket i orden och ja, lura folk med. Alltså. Kolla, ja. Himlen är grön. Ja. Den här färgen. Ja. Ja. Ja, jag vet inte. Ja. Ja, jag vet både det ena och det andra. Mm. Ja, du såg du den här? Ja, ja, ja. Det är så roligt med de här svarta tröjan med vita bokstäver och sånt där rött på här nere. Liksom. Det verkar vara någonting som färgar av sig. För de som inte ser då så är det en MMA-fighter här som King Bao. Han kommer ingående här till ringen. Och han har alltså en t-shirt, en svart t-shirt, vit text och ser lite rött. Så, ja, lite. Men... vad ska man säga? Det har alltid varit en schysst färgkombination. Mm. Trump was indicted before anyone on Epsteins client list. Ja, är vad det står på hans tröja. Mm. Så det står inte misfit klubb, men det gjorde det inte. Mm. Mm. Ja. Och han är tydligen hyfsat engagerad i det här med barnfrågan och barnhandel, människohandel och ja. Jag som vanligt är ganska, jag har ingen koll på honom. Jag har svindålig koll på alla dessa slagskämpar. Ja, polisen i Ecuador efterlyser närmare samarbete med svenska myndigheter efter att knarktrafik i Helsingborg blivit så omfattande att det skapar problem i Ecuador. Ja, konstigt alltså. Det här är ju jättekonstigt. Det är på slutet där. Dela kokain mycket därifrån. Ja, det är det. Och jättekonstigt alltså. Myndigheterna där pekar nu ut Sverige som ett betydande mottagarland och vill ha närmare samarbete med myndigheter i Sverige för att kunna komma åt problemet. Det går tydligen trögt. Det kanske är Stockholmsbyråkratin som sitter i vägen. Man vet ju aldrig. Men i alla fall, men än så länge går det alltså trögt. Och Pablo Ramirez konstaterar lakoniskt att de kriminella gängen i Sverige och Ecuador samarbetar bättre än ländernas regeringar. Vi behöver etablera ett samarbete och vi behöver koordinera våra insatser med Sverige, säger han till SVT. Och ja, i Ecuador har antalet mord femdubblats på 5 år och kokainexporten till Helsingborg pekas ut som en del av orsaken till det. Ja. Vi hade en ganska hyfsad artikel för inte så länge sedan också i svensk media om kokainmotorvägen där nere i Kongrogen. Det kommer mer och mer sånt. Ja. Och det var hemskt för att fan ska skicka knark till Sverige. Ja. Är det för att vi använder det eller är det för att vi distribuerar det, tror du? Ja, det ena utesluter det andra. Nej, inte så va. Men största en delen... En fluga gör ingen sommar. Nej, men så är det ju. Ja. Jag menar, säg nu, vad stod det? 6,5 ton. Oh. Jag är inte riktigt säker på att svenskarna förbrukar 6,5 ton i kokain per år eller något sånt där, va? Så. Ja. Mm. Jaha, den här favorit löpet på... Oh. Jag vet inte. Nej, det är ju någon som var, gick, det är ju någon vecka sedan, 2 veckor sedan var ute och gick till och såg då löpet på Aftonbladet. Han var tvungen att fota det, för det är alltså hela löpet. Och det är shoppa smart, test, här är bästa toapappret. Och det där hade ju kunnat vara jävligt roligt om det inte var så fruktansvärt sorgligt på så många plan och sätt. Ja. Men man kan väl säga att det där är tydligen vad någon tycker att det här kan svenska folket tugga i sig och fundera på. Ja. Och reagerar de inte på det så... Ja. Och som sagt, polisens irritation mot hovet kungaren frid vid midnatt. Ja, vi får väl se, vi får väl se vem det där kan tänkas vara. Det finns flera olika, mycket intressanta
Det gör det. Utvecklingsförlopp här. Och oavsett vem det visar sig vara så kommer det att bli ett intressant utvecklingsförlopp. Liksom. Ja. Så är det också alltså. Så är det. Och ja, man kan ju säga så här lite enkelt att och om det är den ena eller andra av de två huvudmisstänkta för vårt vidkommande, det gör ju inte så mycket som det utmynnar eller mynnar ut i exakt samma sak, va? Mm. Mm. Det kommer att koka ner dit helt enkelt. Och här gömmer sig Patrik Sommarlat från polisen. Alltså. Patrikat, men det om det nu är han, det ja, vet det vi vet fortfarande vi, det inte. Liksom... Det finns andra kandidater också, i det här. Alltså. Men det spelar egentligen inte nej. Så stor roll eftersom det den andra parten lite. Där skilde sig precis samtidigt som de här ja, förseelserna begicks. Alltså. Ja, eller tillslaget gjordes. Ja, precis. För 2 år sedan. Mm. Det var ett tillslag och i den vevan som var det en som skilde sig. Sen bytte han liv också för säkerhets skull. Så. Ja. Vi får se. Vi får se. Vi lär nog fan få höra mer om den där i alla fall. Det känns så. Ja. Ja, ja, vi hade ju David Cameron förut, så varför inte lite tomt ja, blev. Det är klart att de har ju varit med länge i Storbritannien. Det har de, ja. Och med de lite dua än så finns det säkert. Det går nej, säkert att använda dem. För, alltså. Och nu vet inte jag om det här var liksom sant. Alltså, utan nej, jag delade den för jag tyckte det var roligt. Och det är ju så, liksom, så over the top så det är liksom inte... Mm. Nej, men det står ju ändå då tydligen i Times of Israel om inte bilden är manipulerad. Ja, men det var det jag tänkte. Alltså. Mm. Det här är ju lite väl dumt. Men i alla fall att Israel försöker nu att installera för detta brittisk premiärminister Tony Blair som en koordinator för humanitär koordinator för Gaza-remsan alltså. Rätt gubbe på rätt plats. Ja, herregud. Ja, jag vet inte. Ja, bara förslaget. Där borde ju få folk att tänka om det verkligen skulle bli så. Jag med. Ja. Varför inte sätta Carl Bildt i Jugoslavien i handen? Jo, men jag menar, det ser inte så bra ut med David Cameron här nu och så. Ja, så kommer Blair och... Ja. Nej, det ser inte så bra ut för en stat. Nej, det gör det faktiskt inte. Det ser mörkt ut på deras avbytarbank. Ja, faktiskt. Det gör det ju. Och igår då, Marcus Oskarsson. Kärnvapenhot mot Sverige. I rysk stats-tv. Ja. Står de och berättar om att radioaktiva vågor som sveper bort hela Stockholm. Och ja, vi känner ju till, eller vi har fått höra att de har ju sånt där supervapen som kan dränka halva världen i radioaktiva vågor. Mm. Och andra halvan ska de ha själva då förmodar jag. Mm. Mm. Ja, ett väpnat angrepp mot Sverige kan alltså inte utesluta, så det kan inte heller utesluta att militära maktmedel eller ytterligare hot om sådana kan komma att användas mot Sverige. Ja, vad ska man säga? Och från rysk sida så säger man ju då att, ja, man säger ju rakt ut då, enligt Marcus Oskarsson ska vi tillägga. Men det är bäst vi tillägger. Det är en bra grej alltså. Ja, och det handlar om att rysk tv har diskuterat Sverige. Och den här gången har man från statskontrollerade kanalers sida Rosjet där lyft fram Östersjön och pekat ut Stockholm på en karta. Samtidigt hotar man med en kärnvapenbestyckad ubåt som ska svepa bort den svenska huvudstaden. Mm. Och som källa för detta så uppger Marcus själv då det oerhört trovärdiga aftonslasket. Ja. Men med det sagt så alltså, de har säkert pratat om det här ryktet. Ja. Det är nog inte alls faktiskt. Och ja, vad ska vi säga? Det måste ju upp på tå, liksom. Aha. Det är ju bara så. Och jag menar, det här det är någon rysk försvarskolumnist, Mikhail Khodorkovsky eller någon. Ja. Vill ni dras in i en kärnvapenkonflikt med Ryssland, så här kommer det sluta, säger han. Kan ni ens föreställa er en undervattens kärnvapenexplosion in till Tallinn eller Stockholm som skulle svepa bort i stad med en våg? Det här är en av svenskarna kommer få sig till livs i retoriken. Ja. Ja, det tror jag helt klart. Det tror jag också. Ja. På något vis så känns det som att
Det måste vara så. Mm. Men frukta inte för överstelöjtnant Joakim Paasikivi. Han framhåller att de ryska hoten främst riktar sig mot en rysk publik som de vill ska känna rädsla för NATO. Och det måste vara därför som Marcus Aftonbladet rapporterar det här till svenska befolkningen. Ja. Så är det ju. Ja, men så är det. Ja, ja, det måste vara så. Ja. Tassipivi. Ja, men han, lite... På tal om han förresten, han är en kollega som alltså, säger, fan vad tyst är han det. Det där, ja. Mm, jag såg... Kollegan och frugan. Ja, jag vet inte, vi kommer nog kanske lite grann på det. Ja. Faktiskt här för mig. Nu är jag kanske minst fel. Ja. Och jag vet inte, Karin Eriksson. Ja, nu är det segt i svensk media. Trumps hämndplaner blir allt tydligare och ja... Det är precis som att de är åtsagda vad de ska skriva varenda jävla bokstav nu. Alltså, det finns inte något att be för. Alltså. Det är precis som att AI skriver åt dem och så är det bara signa. Jag vet inte ens om de behöver signa längre. Nej, det verkar inte så faktiskt. Det är faktiskt... Nej, det handlar ju... Det där handlar väl om... Ja, den senaste rätten. Ja, fastighetsrätten. Trump och hans fastighetsimperium. Ja. Trump Organization har stämts av delstaten New Yorks justitieminister... Letitia James där och som tar selfies här i badrummet också. Ja, för att ha överdrivit värdet på bolagets tillgångar. Domaren i målet har redan slagit fast att det rör sig om bedrägeri. Alltså innan rättegången. Också, I fredags kontrade kongressledamoten Elise Stefanik som är en av Trumps allierade i kongressen med ett formellt klagomål och anklagar domaren för bristande etik. Alltså. Och sen som bristande hjärnfunktion. Alltså, han kanske inte gör det helt frivilligt, det vet man. Nej, det vet man faktiskt inte. Mm. Det är ingen tacksam roll han har det här i alla fall. Men det är ju så jävla dumt så till och med... Men till och med roknarkarna bort i USA ser ju nu jävla snett det juridiska systemet är. Mm. Så... Ja. Ja, men... Ja. Till och med bara svenskarna som fortfarande... Man kan väl säga så här att... I en intervju med spanska Univision öppnar Trump för att använda justitiedepartementet och den federala polisen FBI i jakten på politiska motståndare. Ja, det kan man väl... I jakten på politiska motståndare. Vad är det som sker där borta nu? Är han politisk? Jag vet inte. Var han motståndare? Ja. Vad gör den motståndaren? Jag vet. Nej, man får vara bra jävla svensk. Trump säger så här alltså. Om jag råkar vara president och ser att någon går bra och ligger långt före mig så säger jag dra dit och åtala dem. Så Trump i Univision då alltså. Ja. Jag kan tänka mig att det var taget ur sin kontext. Ja, men man kan säga att det kan ju ha varit en sarkasm. Kan det också ha varit, ja. Som sagt, taget ur sin... Hur som helst, planerna för hämnd blir allt tydligare och sätts det i verket kan det undergräva den amerikanska rättsstaten. Dessa planer förutsätter att Trump vinner. Vad som händer om han förlorar? Ja. Det är inte mindre skrämmande att tänka på. Är man prostituerad så är man då. Förstår jag Karin, det är liten Karin. Ja. Bra jobbat Karin. Ja, faktiskt. Mm. Det är det. Mm. Det är fan omöjligt att tro att liten Karin är så jävla hjärndöd så hon tror på det hon skriver. Peter Wolodarski i farten. Kanske inte helt frivilligt det heller. Va? Nej. Man kan väl säga att det kompletterar alla ganska bra dickkort det här. Ja, men det gör väl det va? Tycker jag. Ja. Strax för det sommaren deltog Vladimir Putin i Sankt Petersburgs internationella ekonomiska forum. En gång var arenan tänkt att bli det framtidsinriktade Rysslands svar på världselitens årliga sammankomst i Davos. World Economic Forum. Ja, just det. När konferensen startade gick rysk tillväxt fortfarande ut på att skapa saker. Sen våren 2022 handlar den om att förstöra ett grannland. När härskaren i Kreml framträdde på scen fick han följdriktigt frågor om kriget i Ukraina. En gällde det faktum att Ryssland motiverar sitt anfall med att man en gång bekämpar nazismen. Än en gång bekämpar nazismen. Ukrainas president
Zelensky råkar ju vara jude. Skriver då Zolodarski. Ja. Vladimir Putin svarade att många av hans barndomsvänner är judar. Och de anser att alla att Zelensky inte är jude utan en skam för det judiska folket. Frågan är ju, är Zelensky religiös? Tror han på judendomen? I så fall går han med på att kalla han för jude, annars inte. Ja, då är han lika förbannad en skam för det judiska folket. Det finns ju inte ett judiskt folk. Nej. Men vad fan? Nej, det var han slog mot sand. Han skrev ju en bok där. Och han var ju, The Invention of the Jewish People. Man måste ju ha ett sånt alltså. Mm. Det gick inte att bara kalla det för religion alltså. Mm. Det här klarade ju han då i över 10 år sedan. Ja. Det var alldeles i början. Jag hängde på detta som han var. Man liksom, ja men så. Det är 10 år sedan. Det är 10 år sedan. Ja. Ja, när sommaren gick över i höst fortsatte Putin att utveckla detta mörka tema. Som har en djup och otäck klangbotten. Mwahaha, i Ryssland. I en intervju slog den ryska presidenten fast att de västliga sponsorerna av Ukrainas regering medvetet valt en judisk president i Kiev. Varför? Jo, för att kamouflera den ukrainska regimens omänskliga natur. För alla som vet något om antisemitismens levande historia i Ryssland och tidigare Sovjetunionen är Putins resonemang allt annat än nya. Judar som agenter för ondska, sammansvärjningar mot det ryska folket, lömska krafter, läs judar som styr världens regeringar och opererar under falska förtecken. Vi har hört det många gånger förut. Det vad som har varit tydligt sedan dess är att kriget i Mellanöstern utlöst en våg av antisemitism runt om i världen. Ja, men kan det inte vara så, Conny, att den här agerandet nere i Mellanöstern från, vad ska vi kalla dem för då? De som inte är ortodoxa judar alltså. Mm. Till stora delar faktiskt är, inte särskilt moraliskt föredömliga. Så det kan, måste jag kunna vara så. Jag tror till och med Donald Trump sa nu. Det gjorde han faktiskt. Jag lade inte ordagrant så, men visst, han går åt det hållet nu. Han går åt det hållet. Han sa att det är ens fel att få träta. Så kan man säga. Ja. Men sen är ju det, jag vet inte vad det är för, alltså den regionen, alltså människorna som bor där, nu har de i generationen inte varit uppväxt med annat än hat och våld och krig. Men om de här människorna i det här landet då, eller vad vi ska kalla det för, då är liksom så in i helvete snett på bollen så det liknar ju ingenting. Då... De är ju tydligen den mest välvaccinerade befolkningen i hela världen, det säger ju något. Ja, det gör ju faktiskt. På saker och ting. Men så kan man ju det säga. Det kan jag tycka. Ja, faktiskt alltså. Mm. Det är ju så. Ja. Det var som har varit tydligt sedan dess är inget, eller är kriget i Mellanöstern har utlöst en våg av antisemitism runt om i världen. Mm. Det där begreppet är ju... Vad som har hänt är att vi kör på det. Vi håller med. Vad som har hänt här i världen är att i alla världens huvudstäder, inte alla världens men många europeiska, där är det jättestora demonstrationer som är pro Hamas. Och det är ju lite tråkigt för de här länderna som av gammal tradition alltid har stått på Israels sida. Men nu är det ju dessa stackars flyktingar som det också är jävla synd om, som man också måste hålla med. Ja, och det blir ju lite skevt då när det är israeliska underrättelsetjänstens som har skompat Hamas. Ja, den djupa staten i den då. Om det nu finns något annat, det vet inte jag. Men det kan ju vara möjligt. Man kan gå att Hamas hade inte funnits utan Israels tillåtelse och Israel en skapelse av den djupa staten. Mm. Hallå? Och att Wolodarski har trivts länge med att vandra i sin religiösa kuliss och använt den till sin egen nytta. Så det må vara hänt, men nu är den tiden förbi. Och han skriker i högan sky. Det gör de allihop.
nu. Mm. För nu faller de här kulisserna. Mm. De här orden håller. Du kan inte springa runt och kalla folk för antisemit längre och tro att du, det räcker så. Speciellt inte när folk, vadå antisemit? Förklara för mig, varför finns det en antites när det inte finns en tes? Förklara för mig vad en semit är. Mm. Var kommer det ifrån? Vad är det här för jävla mishmash? Ja. Kan det ha något med ord att göra? Kan det ha... Ja, men det kan det går igen hela tiden. Vi var inne på det förut också här med den här svenska historieprogrammen. Det kan ha något med ord att göra. Ja, men så. Man vet, alltså. Det verkar fan så. Jaha, till det, var det som varit tydligt sen dess är att kriget i Mellanöstern utlöste en våg av antisemitism alltså. Och att Putin vädrar dessa unkna tankefigurer säger något om hur pressad han är alltså. Projicering deluxe. Mm. Det kan inte vara så att de här kulisserna håller på att rasa alltså. Som jag sa, projicering deluxe från Volodarsky. Ja. Om det nu är en sån som har skrivit det. Ja, det kan han vara så här jävla jävla. Men det påminner också om antisemitismens inneboende potens. Det insåg härskarna i Tsarryssland. De förstod Josef Stalins och hans sovjetiska efterträdare. Och det känner uppenbarligen även Vladimir Putin. Det kan jag också hålla med om så. Ja. Att det finns, men nu är den potensen på väg att ta slut. Ja. Det håller tråkigt. Och notera. Allt detta sades före Hamas historiska angrepp på Israel den 7 oktober och Israels militära vedergällning i Gaza. Mm. Ja. Ja. Mm. Jag hade gärna tagit ett litet snack med Volodarsky och prata om ord och begrepp med honom. Så ska vi se vad i kampen mot interna problem uppfanns Sovjetunionen en syndabock, precis som Vladimir Putin tacksamt tar emot en global fokusförflyttning från sin bestialiska attack på Ukraina. Jag vet inte om man de här förstärkningsuttrycken, så tror han på allvar att det ger ett seriöst intryck. Liksom. Gör han det så är det bara beklaga. Men jag tror att igen, jag är inte säker på att han skrivit det ens. Som jag såg, kan han verkligen vara så här jävla kokt i kolan som det här ger uttryck för? Kan han förstå det så jävla skevt? Ja. Är det ens möjligt? Ja, jag vet inte. Jag tycker det är lite svårt. Alltså. I alla fall om man tänker lite grann, sätter sig in i ett par nyckelord och nyckelfraser. Sådär. Så sen blir det jävla märkligt att få ihop det. Det här är ett intressant stycke faktiskt. En passage kan vi säga så här. Mm. Det var också det mönstret efter sexdagarskriget 67 mellan Israel och tre arabiska stater. Ett pressat Sovjetunionen eldade på en antisionistisk kampanj som framkallade en judisk exodus i delar av Östeuropa. Min egen familj kom som flyktingar till Sverige från Polen som en konsekvens av att judar stämplades som en oönskad femte kolonn av de styrande kommunisterna. Resultatet, Polen tömdes i praktiken på sin kvarvarande judiska befolkning. Jag fattar inte varför folk inte bara säger nej, jag är inte religiös. Mm. Så måste ju det här liksom problemet, så vitt det är känt så har väl aldrig någon kunnat bevisa något sånt där. Mm. Konstigt. Det verkar som han är lite, det verkar som han är lite obalanserad. Mm. Det är klart, alltid. Ja, nu är det ett kraftigt försämrat säkerhetsläge för judar på många håll i världen, skriver Volodarsky. Jaha. Och att det är konstigt där, de är 15 miljoner och det är alltid hela omvärldens fel. Ja, absolut, så är det. De är alltid oskyldiga, så är det. Det är en riktig jävla offerroll det där. Ja. En riktig offerkoffa. Det går inte att komma ifrån. Så är det, faktiskt. Ja, och det sen, är nästan sen, som man får ju intrycket av att det är någon har satt där i system för att kunna använda det som en osynlighetsmantel eller en sån här ring som man har i Sagan om ringen. Jag tror någon har gjort det, men man skulle kunna gjort så, men så elak är inte folk. Så. Nej, precis. Jag skulle vilja fråga Volodarsky faktiskt, går du i synagogan? Är du religiös? Tror du på judendomen? Är du religiös, Volodarsky? Om ni inte, så ge fan, jag kallar det för jude. Du kan uppväxa i en judisk kultur, det säger ingenting om. Mm. Men om du inte är religiös och tror på någon form av judendom, sluta genast upp och kalla dig för jude, din jävla hycklare.
Ja. Jag springer inte runt och säger att jag är muslim, för jag tror inte på Koranen. Nej. Det här är inte skitsvårt. Mm. Och är du religiös så här, så fine. Mm. Det är inte det. Då får du kalla det för jude. Då får vi ta lite andra ord och bryta ner dem. Mm. Och titta vad de betyder. Semit till exempel. Det är ett jävla fint ord. Ja. Så jävla dumt. Ja, hösten 2023 är en mörk tid. Men vi bör inte förlora vår förmåga att känna igen mönstren från historien. Nej, det behöver vi inte. Och vilka farliga krafter som kan sättas i svang om vi inte reagerar i tid. Håller jag med? Ja, ja, ja. Vad säger jag? Håller jag med? Mm. Men inte på det sättet som han menar. Ja, det där var konstigt alltså. Mm. Och det här med sexualiseringen av kvinnor och kvinnornas roll i den här sexualiseringen, den verkar som att det kommer upp nu också. Det verkar på något vis som att den svenska självbilden kommer att få sig en jävla knäck helt enkelt. Alltså. Förhoppas. Det är ju liksom inte så många killar som klär på tjejerna när tjejerna ska ut och ragga liksom. Det gör ju tjejerna själva. Ofta så, ja. Ja. Och ändå så här blir det sådär. Mm. Knepigt. Ja, ja, konstigt alltså. Ja. Ja. Märkligt, märkligt. Oerhört. Therese Larsson, Hultin i Svenska Dagbladet. Låter lite sådär lite... Ytterligare en hemlisten Trump alltså. Ja, ja. Tänk alltså. Och det är starka krafter som har dragit igång på andra sidan Atlanten, hävdar hon. Och, ja. Ja. Och hur en andra Trump-administration skulle kunna vara sammansatt och se ut och fungera. Mm. Och så läcker de som såll också. Ja, deras planer var de skrivna i månader. Vad tokigt. Jättetokigt. Mm. Men i veckan skapade skräckrubriker när såväl New York Times som Washington Post slog på stora trumman. Tidningar som inte direkt är kända för att vara Trumpvänliga. Blev det nu helt plötsligt då? Ja, eller? Så men ändå, alltså, det är dags att bli väldigt, väldigt, väldigt rädd, skrev Washington Post. Kolumnisten Ruth Marcus i en text som handlar om att Trump, som just nu står inför 4 rättegångar med totalt 91 åtalspunkter, kommer att vara ute efter hem då man får flytta in i Vita huset igen. Att han kommer att ge sig på såväl Joe Biden som flera före detta nära medarbetare. Ja, och en mängd artiklar som dessutom handlat om planer på att använda sig av en lag från 1871. Alltså. Det är ett intressant ord. Ja, där har vi den här, det står en liten grön bok från Alistair MacLean. Den heter HMS Ulysses alltså. Det handlar egentligen om presidenten då där på 1870-talet, Ulysses S. Grant. Ah, okay. Ja, och ja, hans, vad ska man säga, ståndaktiga, kan lite Sven Duva-varning nästan där, men nästan så, lite åt det hållet alltså. Så där, han kämpade i ogjort väder och där vart ju då någon form av bolagisering av något juridiskt mishmash, ja, blev det. Precis alltså. Så får vi se, det verkar ju som de har tagit det spåret. Ja. Så vi får se hur det tar. Talet om hem, det är inte taget ur luften. Donald Trump, han vill inte att befolkningen ska enas, han vill hämnas helt enkelt. Det är så det. Är han. Det är han. Och varför man skriver en sån grej, det speglar inte på minsta vis den egna själsliga dispositionen. Nej. Och självbetraktelsen. Man inte känner, det minsta. Man känner det andra på sig själv, det gör man inte. Mm. Ingen gör det. Nej. Ingens betraktelse av omvärlden utgår från sig själv. Nej, inte en enda. Nej. Det har ingen betydelse hur man ser på sig själv. Det är bara krascha på rätt i livet. Ja. Skit i hur skit du ser på det, det liksom. Ja. Kolla utåt bara och roffa åt det som det går. Ja, men precis alltså. Ja, ja vad fan ska Trump har dessutom vid upprepade tillfällen pekat ut sin efterträdare
underlivsporslinet som den mest korrupta presidenten genom tiderna. Ja. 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 Ja, jag vet ja. Inte. Det är ju Therese här som är ute liksom. Therese? Jag tror inte att Therese skriver heller. Nej, det tror inte jag heller faktiskt. Nej. Och även möjligheten att använda militär i något som namngivna personer inom projekt 2025 öppet sagt att de tittar på, inte minst om det blir protester vid presidentinstallation om Trump vinner valet. Varför skulle det bli protester om han vinner? Ja, jag vet inte om hon kanske vet. Det blir ju protester när han förlorar här om sist. Så ska det bli, det spelar ingen roll om han vinner, det blir protester bara. Nej, jag vet inte. Det eller var det, inte, var det inte protester då, utan var det riggade protester bara? Nej, så illa kan jag inte folk på. Nej. Så man får inte göra så, så kan jag inte tänka mig. Nej, det kan inte jag heller tänka mig. Ja. Det verkar konstigt. Ja, då hade du någon sagt då. Absolut. Under Trumps första 4 år läckte det ut, ja, ofta hur hans stab aktivt motarbetar presidenten och ignorerar hans order. Något som exempelvis stabschefen John Kelly har bekräftat efterhand. Mm. Ja, jag tror faktiskt... Är det till Trumps nackdel eller fördel? Ja, kan man verkligen fråga sig nu. Ja. Tror du de har snackat ihop som där? Ja, ihop med AI-datorer. Ja, dessutom. Ja. Ja. Men en Trump 2.0 skulle bete sig annorlunda. Han har, sedan han lämnade Vita huset, haft det republikanska partiet i ett järngrepp. I skrivande stund leder han med över 40-procentenheter mot tvåan i det republikanska primärvalet Ron DeSantis. En mätning från New York Times förra helgen var dessutom, visade dessutom att Trump slår Joe Biden i hela 5 av de 6 vågmästardelstater som tros avgöra presidentvalet. Ja, det här är ju speciellt. Det blir ju så jävla dumt också för så här, för om då Trump vinner så här, och så har han politiska motståndare som är korrumperade, då får han inte gå efter för dem, för då hämnas han. Men de har ju gjort saker som måste ställa, de måste stå till ansvar. Men Trump får inte göra, för då är han hämndgirig. Ja. Han får ju lust att ställa upp folk i kråknummer och urfila dem. Det här kommer något jättekonstigt. Det tror jag säkert. Jo. Men det är inte bara demokratiska kolumnister på Washington Post som Ruth Marcus som nu är skräckslagna inför tanken på en Trump 2.0 där. Även i Europa. Vad är oron stor för vad det här skulle kunna innebära? Alltså. Ja, jag tror inte att staten finns i Europa. När jag träffade Polens förre utrikesminister Radoslav Sikorski på en pressträff i Bryssel i torsdags, skrädde han inte orden när han svarade på min fråga om han trodde att Trump skulle välja att lämna försvarsalliansen NATO om han vinner valet. Då Sikorski svarar så här: det räcker att han gör det med en tweet. Så är NATO över, sa Sikorski, som sitter i Europaparlamentet för medborgarplattformen. Det är mittenhögerparti som nyligen vann det polska valet. Trumps andra presidentperiod kommer att bli mycket värre än hans första, tillade Sikorski. Ja, för vissa... Tänk att det är helt oplanerat dessutom. Ja, det finns ingen kraft som motverkar den djupa staten. Nej, det har aldrig funnits. Ja, nej, jag vet inte. Konstigt som fan alltså. Ja, och det blir allt svårare dessutom att tro att Trump gör det här i egen nyttan, så att han inte gör det för att det ska bli bra. Men även om det görs med ett gott syfte för alla, så det betyder ändå inte att individen bara kan lulla runt. Du måste ta ansvar för dig själv ändå. Och så här, det... Ja. Ja. Henrik Isaksson, han... Ja, det är SvD här då, att Henrik Isaksson, policyansvarig för handelspolitik på Svensk Näringsliv, skriver i tidningen Näringslivet efter ett besök nyligen i Washington DC att USA idag saknar en agenda för frihandel, och över hela världen ser han en gradvis övergång till en mer statsstyrd ekonomisk modell där allt fler näringslivssektorer anses vara strategiska och ska skyddas och subventioneras. USA leder denna utveckling, EU följer efter. Den globala marknaden styrs betydligt mer av politiken tidigare. Inte ekonomin då? Nej,
Den globala handels- och svensk ekonomi är så beroende av fortsätter, men det kanske inte längre kan kallas för frihandel. Alltså, ja, det där är ju också... Frihandelsavtal. Ja, frihandelsavtal. Jag har sagt det för att säga det igen snabbt då. Fri, det är avsaknad av regleringar. Handel, det är handel. Avtal, det är regleringar. Mm. Det är fri från regleringar, handelsregleringar. Ja. Så. Ja. De ekonomiska och politiska konsekvenserna av detta handelspolitiska maktspel kan bli mycket dramatiska. I synnerhet om Donald Trump installeras som USAs president i januari 25 med The Economist ord i en protektionistisk mardröm. Fan, kan det bli hemskare alltså? Nej, nej, nu är det, ja, det kan bli kärnvapen också, men det kommer det kommer. Ja, alltså. Vi har det ju bubblan där från Ryssland, så jo då. Men, åh, jag vet inte vad fan jag ska säga längre. Nej. Man undrar, hur länge kan de hålla på så här innan det bara briserar någonstans? Det finns en och annan människa nu som är hyfsat jävla trött på det här, som har fattat mycket och är liksom läst, nu får det fan hända någonting. Och med den frustrationen, otåligheten får inte gå för långt. Ja, och några tycker att siffrorna ser bra ut och riksbankschefen är bekymrad och kan behöva höja räntan och nästa eller artikel då, då kan räntan sänkas igen och... Förtroende eroderande. Ja, nej, det här börjar likna ingenting. Ja, men lite så, va. Och det kan bero på att det är ingenting. Nej. Annat än jävla mischmasch och hittepå. Ja, men så. Ja, och lurendrejeri. Bankbedrejeri. Jag vet inte. Susanna Popova i Svenska Dagbladet igår var väl det här med medborgarlön och man kan bara anledningen till att arbeta egentligen. Ja. Man kan väl konstatera när man läst den artikeln att Popova, du kanske skulle ta reda på vad pengar är för någonting först innan du skriver något sånt där, faktiskt. Och vad är pengars funktion i samhället? Arbetsfördelning. Det är för att inte en ska behöva göra allt. Mm. Det är för att man ska slippa gå ut och bryta sin egen malm när man ska ha en spade för att sätta på tåget. Men så. Det här är inte, det är inget fel på pengar i sig, det har vi aldrig sagt. Men vad pengar är för något, du kanske kontrollera penningmängd och sånt där. Det... Ja. Ja, jag vet inte vad man ska säga. Alltså... Ja. Ja, det finns en kul akademiker som är David Goodhart som har kommit på att väst har för många akademiker. De forskar på oanvändbara saker och han tror att det kan komma att sluta som förbittrade PR-konsulter eller något liknande, eller ännu värre, jag vet inte. Hur var det där egentligen med Sovjetunionen när det kollapsade och det här planekonomiska systemet? Var det inte någon efterfrågan på dem? De professorerna i planekonomi var ganska körda när de vaknade på morgonen. Ja. Så är det ju. Jag vet inte hur det kan bli med... Jag skulle säga en svensk ekonom eller jurist, det går inte av på hacken. En svensk nationalekonom, eller jurist, eller, eller politiker rent allmänt. Det finns en hel del människor. Judehatet i sociala medier är helt jävla galet. Ja, det är helt jävla galet att det ska gafflas av den här jävla skiten om igen. Med samma jävla... Tror du det kan bero på att folk är så in i helvete satans jävla vilseledda? Det kan inte så bero de vet på något fan annat. Inte vad som är upp och ner. De har inte bemödat sig att lära sig ett sket nog om någonting i den frågan, skulle man säga. Det kan inte bero på något annat. Mm. Jag uppmanar er att leta upp den här filmen när jag kör bil då i Danmark och dricker några klunkar öl. Och det får man göra i Danmark. När du är så jävla trött på medelmåttiga ljud där. Och det kan säga så här, det här är ju många år sedan, 10 år sedan. Ja, eller 10 år eller mer än 10 år. Ja, men så då kan man kan säga så här alltså. Jag tror det var 19, eller 2014. Men det är skitsamma. Ja, det är 13, det är decennium i alla fall. Och hade liksom ingen riktigt bra idé. Alltså bra. Så den fiffig fotografen kom på att
du kan ju spela in en sån där. Fast hans syfte var inte lite samma som mitt syfte. Jag skulle mer åt begreppen sådär, va? Men det fattar inte han, tror jag. Eller man kan nog säga, han var nog mer nöjd då med att ha fått den filmen när man är då. För ja, nu har han förstått, så. Vad fan det var du sa, det gjorde han inte då. Det var lite tråkigt för honom. Ja, det var lite dumt kanske. Ja, det var jävligt dumt. Han istället använde den och hotade mig en gång sådär. Och det innebar ju att jag snodde ju hotet då när han visade att han hade den och publicerade den på en gång istället. Ja, självklart. Ja, självklart. Du sa ju ingenting som du inte kunde stå för. Nej. Som inte går att förklara. Att det han begrep det, ja, men det var lite tråkigt. Det var ju liksom, ja, men så. Det var hela poängen från din sida. Så. Det kan man säga. Det kan man säga. Snälle. Ja, det är rätt fel där hamnade. Ja, men det kommer på lite för sent. Det är ofta så med de där faktiskt. Mm. De tror alltid att... De är sena till insikterna. Ja, det är det som är själva frin, att de ska alltid komma efter. Mm. Det fattar de inte riktigt. Mm. Ja. Ja, det är helt jävla galet i alla fall. Och även om jag inte vill använda sådana ord, så jag har varit på en helt annan nivå än jag någonsin tidigare varit med om efter den 7 oktober här då. Mm. Och ja, jag vet inte. Antisemitismen som sprids sig av olika slag men följer klassiska mönster. Det rör sig om stereotypa bilder som skildrar judar som kroknästa, lömska och giriga. Nu måste vi pausa lite här, va? Vi måste ta det här. Var exakt i någonstans i huvud taget, eller även på då alternativa mediesidor, står det någonting som uttrycker sig förklenande om människor som kallar sig för judar för att de har krokiga näser, är lömska eller giriga? Och allt det här andra handlar om att avhumanisera judar, att likna dem vid råttor eller ohyr. Var någonstans sker det? Om jag får fråga. Handlar inte det här väldigt tydligt nu om att eskalera det här på något konstigt vis som man gör här? Det var ju, jag tycker så. Det tycker jag också. Alltså. Jag tycker det är helt uppenbart faktiskt. Alltså. Ja. Det har också dykt upp referenser till blodanklagelsen, en medeltida konspirationsteorin om att judar offrade kristna bebisar rituellt för att baka osötat bröd. Okay. Är det någon som på allvar nu inte tycker att det här är förlöjligande? Jag menar, jag säger inte att det inte finns, om nu kallar det för aversion mot judar, vad man nu, för jag tror inte hat är något bra begrepp. Nej, det, för jag menar, det är svårt att hata liksom. Mm. Men motvilja då? Ja, men sådär. Vi kan väl säga så, motvilja mot de här religiösa. Och det kan ju bero på att någon har lagt värdeladdningar i dessa ord. Ja, men det skulle ju kunna göra det. På något sätt. Och det låter ju precis som att motvilja. Någon här nu försöker liksom, den här antisidan som är så mäktig och så vidare, som man måste vara rädd för. Och, unga judar stöter på antisemitism och de har i studier vittnat om att de blir arga, sorgsna och ändrar sitt beteende i sociala medier. Det här är verkligen något som förändrar hela våra liv, säger Hanna Nir, ordförande för Judiska ungdomsförbundet, om tiden efter terrorstämplade Hamas den 7 oktober. Ja, en del undviker sociala medier helt och hållet. Andra försöker vara anonyma. Att bara bli vänner med andra judar för att slippa mötas av hot och hat. Jag menar, jag får ju liksom maken till skev uppfattning om omvärldens intresse. För den egna personen. För den egna personen. Alltså. Mm. Det här är ett hamme fan. Häpnadsväckande infantil, ja, alltså. Att sätta sig själv i mitten, det är som en treåring. Ja. Är det? Ja. Det är vad det är. Och med det sagt igen, så här, oavsett vad hon skriver här, och det är så synd om henne och alla andra, och så här, ingen lider som jag. Det är otroligt sorgligt att se, vi som jobbat så mycket för synlighet och öppenhet, att man ska vara stolt över att vara jude. Vad fan då för? Ja, inte fan vet jag. Nej, det gör inte jag heller faktiskt. Jag är religiös, fan vad stolt jag är över det. Ja, men var det svårt? Jag är skitnödig, nu är jag stolt över det. Ja, liksom. Ja. Det kan inte vara kul för dem. Men vi två sitter här och
Ja, men det ska de bara ha. Och igen, som sagt, var det ingen som lider som jag. Och jag är inte ens jude. Ja. Men jävlar vad jag lider. Oj, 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 oj. Det går inte att mäta. Mm. Ja, nu måste teknikjättarna ta större ansvar. Det är klart det måste. För inte fan ska individen ta något som helst. Men de bryr sig inte. Huvudmeningen är att de bara bryr sig om sin omsättning, säger hon. Det ser ut som Jutte Guteland också, dessutom. Jaha, det vet jag inte ens vad det är. Ja, jag kan säga så. Ja, här har vi en Navy Seals båt alltså. Mm. En halvt om halvt ubåt med massa... Mm. Och den där galaxen som flög över här förut. Mm. Den kunde sjösätta. Den kunde sjösätta. Den var ju här för att hämta. Var det inte något ubåtsliknande? Jo, den här svenska gudbåten. Var inte den officiellt? De sa ju det. Så var det va? Mm. Ja, officiellt var det så. Och det är klart, hade de något med sig så var de tvungna att tömma det först innan. Ja. Ja, det var en jävla maskin. Farlig utveckling i alla fall när medierna misstänkliggörs alltså. Oh. Ja. Det man ska hålla sig till de här gamla vanliga. Spora, Bertskärt Getos till exempel. Ja, till en exempel. Klippa. Eller varför inte Volodarski? 46 000 hästkrafter på Titanic då? Ja, då krävs det en 5-6 stora ångpannor och turbiner och propelleraxlar. Ja. Det här var ju speciellt alltså. Ja, det som slår mig mest med den här filmen var en halvtimme lång. Han har en Titanics motorer och den heter just det då, Titanics motorer. Men flera gånger, jag såg inte namnet Titanic någon gång. Nej, på det, en del på grejer. Det stod Olympic på denna grejer. Och det var inte 300 grejer som, men det var ett par gånger. Och det här gånger. Med propellertrasslet är ju konstigt. Alltså. Propellertrasslet, ja. Och de här gångarna framförallt med propelleraxlarna. Ja, de är 80 meter långa. Ja, visst. Otroligt ju. Ja. Får man in en ram där från en kryssare? Mm, då blir det skevt. Då blir det om du har tur så blir det bara skevt. Och om du har tur så knäcks den och går sönder. Ja. Och jag menar, ja, det vet ju alla att propelleraxlar, de måste faktiskt vara raka, annars blir det inget bra. Nej, det blir kanske vibration. Ja, det blir skitet ska åka sönder till slut. Skrovgenomföringarna blir dåliga med tiden. Va? Det ska åka sönder till slut helt enkelt. Så är det. Och det största luftskeppet sedan 30-talet och Hindenburg är redo att flyga igen. Mm. Mm. Faktiskt. Ja. Och Silja Line har fått bakterier. Ja, så de ställer in avgångar. Mm. Så det är lite rörelse. Nej, det gör inte jag heller. Nej, absolut. Jag vet inte, jag tror det i alla fall den första gången jag hör att de ställer in avgångar på grund av att de har fått bakterier, eller hittat bakterier. Jag vet inte om det är maten eller något då förmodar jag. Det vet inte jag. Ja, det är covidioti eller vad det är. Ja. Det är märkligt. Ja, det är det faktiskt. Du, 51 och 52. Jag har väl redan tjatat så länge. Ja. Ja, det blir lätt sån mycket antisemitism och idioti. Ja, men eller hur? Då går tiden fort, för det är ju så roligt. Ja, eller hur? Det är så roligt att tjafsa om. Jo, men vi kan väl säga ett par ord om det här med den där feminsatsen vi såg här. Det var väl lovärdig ansatsen och själva så att säga innehållet i det här sändningen då angående vad problemet med bankerna var och det var valutafinansiella systemet bankbedrägeriet som vi tittade på igår ett timmeslångt program. Ett förslag i det här det är ju naturligtvis att man tar in någon som så att säga är skickad att hantera frågeställningen retoriskt alltså och kan berätta hur det fungerar. Ja, med ren mekanik. Och vi har väl diskuterat det där och det kanske är lite vad ska man säga, det kanske är enklare om man tar Conny faktiskt. Och så jag är med. Ja, jag är på. Så. Det blir ju liksom kanske lite väl andaktigt kanske om jag är med. Jag tar gärna ett snack så det är, med folk om är de bättre liksom. Sen får man gärna komma och prata med mig också. Det får man göra. Men... Ingen av oss bits. För det är viktigt det här nu som jag har sagt. Alltså, att det här måste adresseras i en tillräcklig omfattning så att tillräckligt många förstår tillräckligt mycket av vad som är det mekaniskt grundläggande problemet i all ekonomi just nu.
Ja, att bara sitta och konstatera att bankerna ställer frågor och jo, att det är missmatchat. Ja, ja, visst, det är, och alla vet det nu för alla har varit utsatta för det. Men man inte kan förklara mekaniken som ligger till grund för det här beteendet. Ta inte det här som liksom något allmänt gnäll och kritik på det sättet. Det är hedervärt absolut att göra det här. Ja. Men vi har inte oändligt med tid så. Vi måste ha fler som förstår den delen alltså. Mm. Ekonomin är en stor del av det moderna kriget. Och man behöver, när man drar mekaniken, man behöver inte dra det med en massa konstiga termer i en halvtimme, 40 minuter. Det nej, går att dra det fortare lite alltså. Längre. Jag kan det. Och jag gör det gärna om det är så. Mm. Helt klart. Så. Ja. Och med det. Mm. Eller? Så går vi vidare med måndag och önskar trevlig måndag på er. Ja, trevlig kväll och allting. Absolut. Och vi hörs senast på onsdag. Och tack än en gång för att ni finns. Samma. Och gör vad ni ska. Ha det bäst. Ja, okej. Okay. Hej. Hej.